Kära vänner. Inte många som följer den här kanalen har minsta tveksamhet i fråga om åt vilket håll det nu rullar. Det går inte att missa hur man än anstränger sig. Kajal Marcus och hans vänner inom prostitutionen tillsammans med horhuset Rosenbad. De har... Det är inte lätt. Det är inte lätt. De har stela leenden. Det måste vi se. Det kan ingen missa. Tråkiga tider kommer. Som man bäddar får man ligga. Individen har alltid ett val. Så är det också. Vi skriver den 20 augusti 2021. Och då, i dessa händelsernas tider, ja, då är det dags. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är rätt så turbulent, kan man säga. Kriget mot terrorismen stöp på arslet. Så det sjöng i hela planeten. Det går så där för den djupa staten, kan man ju säga. De uppenbara motsägelserna gör att nu går det undan med uppvaknandet och tillväxten av det allmänna medvetandet. De flesta ser det, men det är många fortfarande, de vill inte erkänna det. De vill inte erkänna det. Det sitter för hårt inne. Men det smäller bara hårdare. Hastigheten är högre. Så är det också. Och de kommer inte undan. Ingen kommer undan det här. Ingen kommer undan det här nu. Det sker det som måste ske. Det sker det som har varit planerat sedan länge. Det finns inga tvivel längre för de som ser i det här och förstår då att ja, så här är det ju faktiskt. Och det står förundliga tider utanför dörren nu och knacka på till det här landet. Ni behöver inte vara ett dugg osäkra på den saken. En annan sak som ni inte heller behöver vara osäkra på, det är att ni gör ett fantastiskt jobb. Ett fantastiskt jobb. Det är glädjande. Verkligen glädjande att se hur det här utvecklar sig. Och ja, det är som ni alla vet en fråga om att vi måste enas kring en problemformulering. Värdnamnet, det vill säga en problemformulering med en tillräckligt bra beskrivning av verkligheten. Historiens vingslag låter som en kolibri numera. Det är ju rätt många saker som händer på ganska kort tid i de här utvecklingssekvenserna, skulle man väl kunna säga. Det låter mer som en Singer symaskin eller en kolibri än vad det låter som en stor pampig havsörn eller sådär. Och ja, Kajal Marcus är ju en bra galjonsfigur i det här sammanhanget. Det är ingen brist på tydligheten, om vi säger som så. Och innan vi börjar raljera med vederbörande så ska vi naturligtvis tacka för allt ni gör i det att ni följer kanalen med stort engagemang, måste man ju säga. Att ni ger bidrag på Swish och Patreon är ju rätt så viktigt i de här lägena inför kommande små reseevent då. Om inte annat då. Det är en hel del som måste fixas och
arrangeras i de sammanhangen också, utöver vad de här arrangörerna gör. Och som sagt, ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ett stort tack för att ni hänger på telegramtjänsten också. Och här i Sverige, vi börjar väl här då för ja, av någon anledning känns det som att mycket saker har en lite obehaglig antydan om att vi återkommer till det där landet. Vi ska bara kratta manegen lite till. Och det är inte mycket. Det är inte mycket. Nej. En klar majoritet vill att covidpass införs på restauranger i Sverige, påstår Marcus Oskarsson. Och det är väl kanske, ja vad ska vi säga, ja vad ska vi säga, det bär liksom inte trovärdighetens absoluta prägel i vart fall, det kan vi ju säga sådär. Men det är väl ytterligare en sån grej som är lite intressant, exemplet som sådant. Vem kontrollerar kontrollanten om den här kontrollanten och restaurangen i fråga är skyldig och vinstmaximera enligt lag då om ditt aktiebolag? Hur blir det där egentligen? Och de här så att säga motsägelserna, det är någonting som folk börjar se. Och det syns allt mer tydligt för varje sekund som går. Och det är ju en sån mängd med händelser nu. Så det går inte att missta sig längre. Det är fullkomligt omöjligt om man inte är närmast rabiat försvenskad alltså. Och fullkomligt vägrar att ta till sig annan information än Mello, sportresultat och Allsång på Skansen och det här vanliga. Det är så illa nu och det måste bli så illa som det behövs för att svensken ska i allmänhet vakna upp då, eller tillräckligt många ska göra i alla fall. Men vi är som sagt, vi har kommit väldigt långt i den utvecklingen redan nu. Och som sagt, vi är ju en del i det här spelet, även om vi så att säga är en sista bricka ur en rad olika perspektiv, i och med de företag som har verkat globalt och utgjort så att säga kärnan i den djupa statens funktioner. Och de här sakerna är ju fortfarande då helt det elementa i fråga om man ska göra en analys av det här. Vad är det moderna kriget för något? Vad består de här delarna av? Hur interagerar delarna? Hur förhåller de sig varann? Och så vidare. Och det här är ju någonting som ni är välbekanta med vid det här laget. Ni ser ju det hela tiden. Och ibland så gör man utvik då för att förklara den historiska grunden till varför det här ser ut, för att det här så att säga teoribygget ska stå mera stabilt då. För det är ju naturligtvis lugnande att se, jaha, de hade fingrarna i där också. Och vi har till och med kommit så långt så att det rullar in självmant då, trots att vi har nämnt det då i, inte vet jag hur många år, men det är ju många massa år, alltså decennier i alla fall, så där i frågan om den svarta draken i Japan. Och det är ju så liksom, man kan ju tycka då att man nämner det på mys efter mys, och de flesta har ju hört då att när ja, premiärministern Inukai mördades av den svarta draken i Japan då på pingstdagen då 1932. Det där var ju djupt olyckligt, och hans samröre med, eller samverkan med den franske premiärministern Aristide Briand och så vidare i allt det här. Det är ju sådana saker som är liksom, ja det har ju legat, det ligger ju med hela tiden, det kan ni bara titta, det är bara, det är sagt hela tiden, men ändå är det liksom inte riktigt nått fram så att folk blir så intresserade så att man ja, så googlar det där och söker lite på det där, kanske Black Dragon Society eller något där då på engelska. Och då är det bara att titta. Vad är det där för någonting? Och då får man ju vara helt jävla hjärndö. Om man inte ser. Ja men vad fan. Hur i helvete alltså. Och då blir allt det här med Hirohito och de här alltså, så här verksamheterna som man bedrev i Auschwitz till exempel, med den här Josef Mengele. Och de här, det finns såna här romaner skrivna om det här med den genforskning man bedrev i de här sammanhangen, och hur man försökte duplicera individer, eller i det fallet då, om man tar romanen om pojkarna från Brasilien och det här Ira Levine till exempel, så är det ju liksom rätt uppenbart vad det här handlar om. Och sen kommer ju det här ungefär i samband med de här romanerna, så kommer ju det här fåret Dolly då till exempel. Man lyckas klona ett får då sådär och gör ett till.
Och tittar man bakåt så att säga i de här sammanhangen så ser man ju den här närvaron inom då, ja vad ska vi säga, Josef Mengeles arbetsplats då, Auschwitz då, vilka som ägde den där jävla tillställningen då. Och vilka intressen som fanns bakomliggande där. Och sen kan man ju se då hur förhöll sig då den svenska staten till den här verksamheten och den verksamhet som bedrevs av det här nationalsocialistiska partiet. Och hur förhöll sig den här Sven Hedin till det här och vad var han egentligen för figur? Liksom någon konstig romantisk upptäcktsresande där visar väl historien. Men han skrev väl ändå det här Borgogårdstalet då åt Gustav den femte. Var det inte så? Det var väl så. Så han fanns väl insyltat i den här parlamentarismens tillkomst då, eller det jävla parlerandets tillkomst, alltså det jävla snackandets tillkomst helt enkelt i de här sammanhangen. Och det gick ut på att folk skulle tro att deras röst faktiskt egentligen betyder någonting när det inte betyder någonting alls, mer än att det bara snackades en massa. Den som bestämde innan bestämde sedan också. Så enkelt var det med den saken, och det kunde man ju gå tillbaka ett år till in bara för att se. Och det har vi ju gjort en massa gånger då, hur de här människorna fanns så att säga positionerade då runt 1900 till 1910 kanske. Och vilka rörelser som uppstod med vilket syfte och varför. Och det här är ju inte exakt skitsvårt, och sen kommer vi fram ja, över de här revolutionshistorierna med Ryssland och de eviga försöken att ge sig på Ryssland. Och det här började ju även i början på 1900-talet, och vi har ju kört det här fram och tillbaka. Och nu börjar det ju fästa ordentligt här alltså. Nu börjar ju folk få en helhetsbild, och det är det här handlar om. Alltså att man ska ha en tillräcklig helhetsbild för att kunna göra en relevant bedömning av verkligheten utifrån vad som har varit. Det är ju liksom en... Och sen har vi det här då, vad är den inneboende funktionen i det här? Och då har vi det här systemet med banker man har etablerat då globalt, och det börjar väl i princip då tidigare i och för sig då, men med ett misslyckat försök då med en börskrasch i USA då 1907. Och det här är ju samband med en massa andra saker som också händer 1907, och den här ligger då sen till grund för införandet av Federal Reserve, som blir som en slags säkerhetsventil, en tryckventil i de här sammanhangen, eller för all del en ventil där man kan pumpa ut vinster till de enskilda bankerna också i det här. Och sen kommer man då vidare i det här fram då till införandet av BIS då, parallellt med att man har satt igång det här jävla Hitlerprojektet då 21 och 23, så gör man en halvlastigt försök där i München, och sen så blir det nog stelt och tråkigt i Tyskland då, och vilka som sitter på alla spakarna och bestämmer, det är samma gäng som vanligt då, det är ju Hitlerprojektet som gäller då. Och sen går man in på det här införandet av BIS då, och det börjar man med hårt öppet 26 då, sen införs det 31. Sen händer det här spektaklet med Kryger 32 och så vidare. Och vi har som sagt, vi har malt det här några gånger i många år nu faktiskt. Och nu börjar det helt enkelt att blomma. Nu är myllan färdig. Sådden börjar gro och växa och blomma. Det är där vi befinner oss nu. Och det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt att se det här. Det blir ju ett lite löjets skimmer naturligtvis över den verksamhet som den djupa staten försöker bedriva nu. Det blir bara dummare för varje sekund som går. Och ja, det är ju fantastiskt det här med vad som händer i Afghanistan. Och de här talibanerna, det är ju någonting som de flesta idag har kunnat konstatera är styrt ifrån Pakistan, och den här underrättelsetjänsten där som heter ISI då, och ISI då. Och så blir det genetiv på det då, ett genetiv väst, då blir det ISIS det också då, så kan man ju skratta lite åt det, men ja, det är säkert någon som har haft kul åt det förr om vi uttrycker oss som så då. Det här ISI hur som helst, det är ju en verksamhet som är en samordningsorganisation, det är en inter-security historia då, eller inter-security intelligence, alltså det är flygarmé och flottkrafter då som
av varsin underrättelsetjänst. Det här är en koordinationsgrej då. Och den här har en historik och det här finns öppet på Wikipedia och läsa vad de här har pysslat med. De har med att starta Mujahedin och så vidare och så här. Det här är ju liksom en riktig, ja, riktigt, riktigt larvigt. Och nu är ju talibanerna på något vis lite annorlunda. De har lite annan inställning i de här sammanhangen. Det har till och med från vissa håll uttryckts att de är mycket bättre den här gången. Alltså. Ja. Ja. Ja, det står ju öppet på Wikipedia att de samarbetar med CIA. Och CIA vet vi ju faktiskt idag vad det är för någonting. Och bara framförallt kanske vad det har varit för någonting. Och utifrån det vet vi vad det är för någonting. Och det är ju någonting som är en enorm skillnad gentemot tidigare. Och det gör ju naturligtvis att frågan reser sig omedelbart då. Jaha, jo men om de nu håller på med det här så omtalade och omhuldade av, ja om vi ska säga, någon expert på säkerhetstjänstverksamhet. Ja, Wilhelm Agrell kanske, Wilhelm Agrell kan vi ta. Ja, jag vill ha Wilhelm. Ja, ja men de pysslar handel alltså med underrättelsetjänster. Okej. Jo, men då måste ju de veta saker som de andra inte vet, eller? För det är inte så att det är ett kollektiv sådär, och den här handeln är en ursäkt då för att bedriva någonting som man kanske inte egentligen har lagat stöd eller stöd i lagrum för att bedriva. Inte, nej. Ja, galna mördare hur som helst är ISIS, och det blir ju ett jävla kaos då, eller... Vad nu med tidningarna försöker utmåla det här som. Och de här galna mördarna, de började då sitt nya maktinnehav, då sin nya helt vansinniga och diktatoriska och hårda och kvinnofientliga regim då med att åka radiobil helt enkelt alltså. Det var ju för jävligt helt enkelt. Med en massa ungar där åkte runt och krockade där och hade sig. Och de mördade inte en och våldtog inte en enda morsa i samband med det här. Det var ju lite sekt kanske. Och det höjdes väl ett och annat ögonbry nu i de här sammanhanget. Och det är väl kanske lite så där, om man drar det bara snabbt då, så kan man ju säga så här. Jaha. Och det här Pakistan då. Har det funnits någon telefon eller telekominfrastrukturleverantör där någon gång så där? Ja, det har det funnits. Jaha, vilken idé då? Alltså, är det de gamla vanliga? Ja, en överraskning kanske. Mm, och sen tar man då och gör den vanliga Kalle Blomqvist metoden. Man tar namnet på den här firman, alltså Ericsson, och så skriver man kanske Pakistan efter sådär. Ja, och ska man skriva history om man vill dra till ordentligt nu. Ja, sådär då. Då har man det där alltså. Men det går inte så mycket, det är inte så mycket att be för. Och tar man då till exempel den här ISI och googlar det, då hittar man det på en gång. Så tar man den historiken och så tittar man och så lägger man ihop de där två. Det här är inget stort arbete alltså. Och det är en sak är helt säker alltså. Det här har... De delar av underrättelsetjänsterna som faktiskt försöker motverka den här jävla cancern, de klarar det. De klarar det. Och risken är att de har klarat det för länge, länge sedan också. Mm. Så nu är vi nere på det stadiet att vi kan säga så här att det där är så jävla uppenbart. Så antingen så spelar Donald Trump helt enkelt med den djupa staten och med Investor och familjen Wallenberg. Eller också så gör han inte det. Och då är det något helt annat. Och det är det här helt andra som faktiskt är verkligheten. Men de kan väl hålla sig en stund till då och tro att de gör vad de gör. Och det händer så mycket annat, så det blir liksom lite dumt allting. Och ni får ha en ängels tålamod. Ja, det är ju som det är med änglar. Finns de. Och i svensk filmatiserad form i alla fall, kanske, och förvisso en beaktansvärd dialog. Men i verkligheten så tror jag faktiskt att den krassa eftertankens blekhet har en bättre bäring på verkligheten. Ja, det är väl
som det är med många saker, och det är som det är med Kuba till exempel och Sveriges roll i Kuba-sammanhanget, och det har att göra med det kalla kriget givetvis. Det har att göra med narkotrafficking, och den här narkotikan kommer någonstans ifrån, och den kommer inte till någon ringa del från Afghanistan, och det här är någonting som har pågått sedan länge alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det här ligger ju utvecklingen av regimen Kuba och den verksamheten parallellt med framväxten av den djupa staten globalt sett, och underrättelsetjänstkollektivet och det militärindustriella komplexet. Det är bara vad det är. Och det gäller att få den större bilden. Det är bara det som skapar översiktligheten. Det är bara det. Och man måste anstränga sig lite grann och tänka, ja visst jävlar, det är ju där. Alltså det är ju där igen. Och så tänker man, inte det där någonting jag såg någonting om i något sammanhang. I Havana så har man ju haft väldiga problem med migrän då hos ambassadpersonal. Helt enkelt. Och det har varit så mycket migrän på hos den här ambassadpersonalen, så man har döpt det till Havana-syndromet då, och det börjar dyka upp en massa Havana-syndrom då i Europa. Och vad är det där för någonting egentligen? Vad är det för någonting? Vi kan väl säga så här att det är någon form av telekrigföring närmast i alla fall. Det är någon form av elektromagnetisk historia helt säkert. Det är någon form av energi som rör sig genom någon form av försorg med någon form av syfte i det här. Det tror du var helt säkert. Det tror du var helt säkert. Vem som står för vad i saken är ju naturligtvis lättare att utröna om man ser hur så att säga det här drabbar olika intressen då. Det är ju det gamla vanliga. Så här, vem har nytta av vad, va? Eller follow the money som man så populärt säger nu. Och ja, det behöver vi kanske inte gå in sådär jättedjupt på, men det har alltså förekommit under rätt lång tid. Och den här tekniken, eller teknologin, har naturligtvis funnits väldigt, väldigt länge. Precis som det här med Arne Ljungqvists oro för gensaxen sedan 20 år tillbaka egentligen inte alls är bara 20 år, utan det, ja, men det måste ju åtminstone vara att det får ett dolly. Så mycket kan man väl säga. Det måste ju, redan där måste man ju ha förstått liksom att det där måste man ju kunna använda på fler sätt. Liksom. Det måste ju vara så. Mm. Och ja, det här med, och som sagt, Jurassic Park är ju en ganska gammal film också. Och det har ju också bäring på det här. Och det här med pojkarna från Brasilien har också, och man försökte ju då enligt den romanen då så producera ett antal 52 eller 48 Hitler, va? I, och uppfostra honom under då genotypiska förhållanden då, eller fenotypiska förhållanden, förlåt, för att så att säga återskapa den här personen då, som det är ju naturligtvis en fiktion, men ja, den idén kommer ju någonstans ifrån såklart. Och man kan faktiskt också med fördel se den här serien på Netflix som heter Katla, och tänka på det här med vad som händer där egentligen. Vad är det för någonting egentligen? Vad menar man med det här egentligen? Och, ja, och så vidare. Det är ju så. Och det i sin tur kan man ju kanske, om man vill vara lite fantasifull, kan man väl tänka sig, vad gjorde den här Sven Hedin egentligen? Varför skulle han springa runt och vimsa och leta efter gamla böcker liksom hela tiden? Och gamla, för att inte tala om alla, ja, jaktar på försvunna skatter som han finns med filmatiserad i också, den där liraren. Mm. Och han ingick ju alltså i ett projekt där som hölls eller startades av Heinrich Himmler, som var väldigt förtjust i. Och när Sven Hedin, han var dessutom då idol för Adolf Hitler. Det fanns en hel sån här, ett helt institut på, inom det här projektet. Som, ja, heter Sven Hedin-institutet. Men det verkar ju väldigt, väldigt nära kopplat alltså. Den första expeditionen som Anna Närberg-projektet gjorde överhuvudtaget, den gick till Sverige för övrigt. Och sen var det väl så också, det var väl någon slags annektering av Drottning Mauds land, Sydpolen, va? Som gjordes av Norge, tror jag.
Och den hann väl inte mer än utföra, så hände det någonting annat i anslutning till det. Och då var det någon slags expedition som vart färdig rustad och liksom de släppte nästan bara förtöjningarna och satte fart neråt där. Någon båt som heter Schwabenland, tror jag, i de där sammanhangen. Och minns han, om inte sägs att det fanns en massa historier om den här verksamheten nere vid Sydpolen. Och ja, de hamnar ju trots allt ganska nära Sydamerika. Och ja, så har vi tillbaka igen med Brasilien och så vidare. Och Argentina och så vidare. Chile. Och sådär. Och så där håller det ju på. Återigen. Och vilka som sedermera har då lyckats exploatera de här länderna när det gäller de avgörande infrastrukturella eller strategiska resurserna. Ja, vad är det för någonting där? Det är ju märkligt alltså. Och att det här skulle kunna vara för alltid eller särskilt många sekunder till, det är ju helt omöjligt när det syns så tydligt som det gör nu. Det här är ju bara liksom, det blir vad det ska. Och det finns ingenting de kan göra åt den saken. Och det är klart, det kan vara lite facklor eller flammor som flammar upp. Och frågan är väl då om det här Havanna-syndromet är det ena eller andra. Men man ska säga att pyssla med den typen av verksamhet kan ju vara nödvändigt. Alltså det ska man ju inte förneka. Men ja, det förefaller ligga lite åt andra hållet helt enkelt. Det verkar snarast rikta sig mot den personal som kanske tycker att nej, det får fan räcka. Alltså. Det får fan räcka. Så är det ju. Och ja, det blir som det ska. Och ingen snack om den saken. Boris Johnson, han vet ju att man ska spela på ett sätt som är speciellt för att vinna. Och han säger att talibanerna ska inte dömas utifrån ord. De ska dömas från handlingarna. Och det kan väl vara rimligt ändå. Jag menar, om man nu hävdar från Dick Harrisons håll till exempel att det ska ju ingen lastas för vad dumma föräldrar har gjort. Såklart. Men är vi knappast samma talibaner nu som under hela resan eller från Mujahedin-tiden där med Signe Brzezinski när det gällde Sovjetunion-historien där? Det är det väl inte? Så i konsekvensens namn, det går ju inte att säga nej, de måste behandlas efter beteende. Och all den stund, inte all den stund som det kommer i tidningarna att nu har de gjort det, mördat den och så vidare. Det är självklart att de har förmåga och resurser fortfarande att anställa små mord och stända små eldar och såna här grejer och göra lite sprängningar och såna här. Men några storartade operationer, det rår de inte på i den djupa statens regi. Det är så att det här är kontrollerat och det är precis som vi har sagt då de sista dygnen rätt hårt. Vi har ju ökat trycket lite grann i den ändan i samband med att Tucker Carlson gick ut, så valde vi att vara lydiga sådana här, ja ska vi säga, vi går väl i takt då åtminstone lite grann. Lite mer kan vi säga, vi går i takt lite mer än vad vi brukar göra och så vi matar på med vår sida i det där då. Och när de då talar om då att det är otroligt märkligt att man från amerikanska underrättelsetjänstens sida då helt stillatigande bara konstaterar att man kör in en massa vapen i Pakistan och flyttar olika saker hit och dit. Det här är ju märkligt. Man låter det ske alltså. Mm. Det är ju konstigt. Hur kan det komma sig? Vad beror det på? Mm. Och i ljuset av hur det egentligen ser ut i botten med de här underrättelsetjänsterna i Pakistan. Hur det här arrangeras och kontrolleras. Vilka som står för telekominfrastrukturen. Vilka som är kontrollerade av amerikanska justitiedepartementet sedan den 10 november 2019. Ja, men då är det jävlar som det är alltså. Då är det inget annat. I alla fall har Pakistan inget annat telekomnät. Så. Och där blir det ju så att säga ridå i de här sammanhangen nu. Och man måste skademinimera. Man måste informationsspridningsbegränsa. Man måste se till att det inte kommer fram en massa obehagliga sanningar som talar om vad våra politiker, våra underrättelsetjänster, våra polisiära enheter eller
institutioner, vad de har pysslat med för någonting under hela tiden under förra århundradet. Det är ju liksom som det är. Och samtidigt är det ju så att det sitter ett stackel på dem till en otroligt stor del. Och de kommer ingen vart i det här. Det spelar ingen roll hur mycket de sprattlar. Hullingarna biter sig bara djupare in i köttet. Det är inget annat. De har ingen chans. Och det här är noga planerat. Och vi kan se det för varje timme som går nu. Till och med timme kan vi se det nu. Hur utvecklingen tar sig i en given riktning. Och det är ju lite trevligt faktiskt. Det har inte alltid varit på så vis, kan jag upplysa härskapet om. Det har varit lite lite mindre lättflytande. Så skulle vi kunna säga. Och ja, hut går hem brukar man ju säga också. Men utrikesdepartementet säger att planet var tvungen att lyfta eftersom hyresavtalet höll på att löpa ut. Något som Åstrup Jensen kallar för barockt. Och eftersom pengar inte ska avgöra om danska medborgare kommer hem eller inte för Danmark. De evakuerade 15 personer på ett flygplan för 111. Det var ju originellt gjort. Det måste man ju ändå säga. Och redan där så förstår ju de flesta då att vad fan är detta för något alltså. Det måste ju finnas, de här 15 måste haft mycket bra saker att berätta. När de andra då, ja, storleksordningen 100 personer eller 95 personer då inte fick åka med alltså. 96 personer. Eller? Det är ju konstigt. Ja, hur som helst då, det är ju lite tragiskt alltså, det får man väl ändå säga. Det är ju, det behöver bli tydligt alltså. Varför ska 15 personer åka hem på ett flygplan på 111 när det är stor ond bråd död för dörren enligt de uppgifter som medierna väljer att förmedla? Det är också en sån här motsägelse som folk får ju hicka alltså. Inte svenska i någon större utsträckning, men många andra folk, människor i andra länder får ju faktiskt sticka när de ser det där. Vad är det för jävla dumheter? Och att det här publiceras av Omni i Sverige, det är för att folk faktiskt ska förstå då. Det är vad det handlar om alltså. Det är ju som, det saknas ju lite folk här nu alltså. Det är ju det. Typ 96. Vad var det de här människorna inte, det är nästan 100. Vad var de inte fick höra? Som de här 15 hade att säga. Som man inte ville riskera. Vad kan det ha varit för någonting? Ja. Och nu är det ju liksom i det så att säga, den miljö och det klimat som det här befinner sig nu rent utvecklingsmässigt. När man liksom behöver vara Kalle Blomqvist kvalitet som och klara av att skriva Pakistan och Ericsson efter varandra med ett mellanslag. Ja, men då är det ju liksom lite tjurigt. Då är det lite tjurigt. Så bra ligger de alltså till just nu. Och därför blir ju de här grejerna så kommer det bli de här dråpligheterna mellan varven. Och jag vet inte, nu börjar det bli lite lytisk komik med hur man ska hantera en sån som Marcus Oskarsson rent opinionsbildningsmässigt. Hur spydig och dryg ska man vara liksom? Det där är ju liksom, det är ju någonting som inte är riktigt vid alla sunda vätskers närvaro alltså. Det är ju så, och då menar jag inte det här jävla kajalen som man har i nian alltså, utan det är som det är bara liksom. Det är jättekonstigt och ja, det är inte lätt att förhålla sig till det, ska jag verkligen säga att jag tycker det är konstigt. Ja, man kan tycka och tro massa saker, men det kan inte vara så där jävla trevligt på insidan där, det är i alla fall uppenbart. Och ja, hur pressat det nu är, så det finns ju en viss bakomliggande sorg i de sammanhangen naturligtvis. Att en människa ska behöva må på det viset. Det är ju liksom ingen egentligen som blir gladare. Eller rättare sagt, det är ingen som blir gladare av att andra människor blir mer ledsna. Det är ju så också. Det får ju finnas liksom en viss logisk resonans bakom det här. Ändå alltså. Det finns ingen poäng med att det måste mås som det mås. Visst, men dansa på gravar är vad det är alltså.
Ja, ja, det finns mycket att lägga märke till i de sammanhangen. Och andra saker man kan lägga märke till är ju att de här myndigheterna tycks vilja stoppa gruvsatsningar här i Sverige. Vad beror det på egentligen? Hur är det här med gruvorna? Den här historien som egentligen är lite höljd i dunkel och de här gruvorna som ibland är, har vattenfyllts och så vidare och så vidare. En sak är säker i alla fall, att när det gäller oljan så har man i alla fall manipulerat priserna så mycket man har kunnat hela tiden, det är helt säkert. Skulle man kunna komma på det i något annat sammanhang? Det är klart att minska utbudet och då går ju priset upp. Om man sitter som ansvarig för den tyska naturresursleveranskommittén så, ja, och sköter clearingen där. Kanske var bra att gruva då i Sverige. Ja. För det gick ju liksom ut på den egna nyttan först och främst. Det är ju så. Vad tjänar man mest på? Det var ju där, så att säga, låg. De här bergsmännen i det här landet, de har ju haft en, de har en lång historia alltså. Och ja, man kan väl säga att jag härrör från bygden och verksamheten i någon omfattning också. Och det är ju så naturligtvis att man grävde nog jävligt djupt helt enkelt i de här sammanhangen. Och det har inte talats om allting som ska talas om. Så är det också. Helt säkert. Det fanns en anledning till Tolkiens beskrivning av det fenomenet. Tro inget annat. Jaha, det är ju så att här försöker man uppfostra folk genom televisionen och det blir ju lite, ja så att säga, det blir rätt uppenbart alltså när man då på TV4 beskriver när man ska återgå till arbetet i en pandemi så ska man då ta mötena utomhus. Man ska inte tävla med de här som diskuterar de här olika frågorna kring covid-19 och så vidare. Även om det är intellektuellt död så håller man ju det på en folklig nivå, så håller man det här då att man ska fokusera inte småpratet på covid och man ska inte debattera och alla möten behöver inte ske digitalt och så vidare så där, och gör kafferasten helig och då ska man inte prata om något viktigt alls alltså. Och det är ju som den gamla svenska kombinansboken, alltså den här en handbok då till exempel i hur man ska uppföra sig, vad man ska då diskutera, vad man inte får diskutera. Och det kan man väl säga så här, att vissa som tar till så här Kadettens lilla blå till exempel var en sån liten illuster publikation där man då gick igenom hur man fick bete sig och inte, man fick inte snyta sig gardinerna och sådana grejer och på några större fester där generaler med och sådär. Men ja, lite mer avancerat än så var det, så man fick inte skåla med värdinnan om man var fler än åtta och sådana här grejer och så vidare. Vad man ska, hur man ska föra, ja, bestick i medelsvår social terräng då kan man säga. Och det där är ju liksom en så att säga galjonsfigur, där börjar ju rätt mycket av det här, det har ju funnits länge naturligtvis, och där sätter man så att säga normen för vad är det här för någonting och vad får man prata om. Man får inte prata om politik till exempel, man får inte prata om pengar. Det var ju liksom, det var ju nästan portalparagrafer i det här, och det var ju av en anledning alltså. Och de människorna som läste de här böckerna, så att säga, de uppfattade ju ofta det här som någonting som, ja, det var rätt fint alltså. Så man var lite fin när man fick vara med i det gänget och sådär. Och det hade man till hemifrån lite grann. Ja, det var inte så. Och därför så blev det ju liksom blivit ett lyft där för egot alltså. Och det här spelar man ju på. Såklart alltså. Och ja, det utvecklades en hel uniformsfetischism och så vidare i det här. Det var, ja, det var andra tider helt enkelt. Det där går av sig lite grann nu, tack och lov. Jaha, och mycket som händer är ju naturligtvis direkt pekande på Sverige nu. Det behöver man inte vara så där jättedetektivisk för att kunna se. Och en ny virusmutation upptäckt i Uppsala såklart alltså, och naturligtvis är de fullvaccinerade bland de smittade,
Och ja, Fyris eller Virus, liksom, det låter ju nästan likadant. Och ungefär som han döpte om Fyrisån och det här historiska spektaklet som har varit svensk historia då, som ingen egentligen vet hur den ser ut i verkligheten. För det har ju varit en del vidlyftigheter i, så att säga, ja, förhållningssättet till verkligheten eller sanningen då till och med. Man har vetat det här och man har uppsåtligen, så att säga, förvanskat det här en smula för att gynna olika intressen. Och allt det här man har i Uppsala högar och såna här grejer och är liksom en helt otrolig soppa. Och ja, den här Ansgar dyker upp till och från i en allt tätare frekventering, alltså. Det är lite trevligt ändå. Och då är vi ju nere rätt tidigt i så att säga, historien. Och vi har ju sagt att vi håller oss lite ovanför det där, alltså lite hitom helt enkelt. Och det spelar egentligen ingen roll, och det är ju mera kuriöst så att veta att ja, men det är bra, alltså. Man ser hur mönstren, man kan se mönstren ännu längre bak, alltså det är ju liksom ingen snack. Men egentligen behöver man ju inte, vi kan inte göra så mycket åt det egentligen heller. Men har man det säkert förankrat någonstans, då har vi ju det här, vi har förra århundradet helt enkelt. Där kan vi ju så att säga att där vi är hyfsat trygga då. Ja. Men sen går det ju som sagt ganska enkelt att leda bak det här, väldigt långt bak alltså. Typ långt mer än 1000 år helt enkelt. Och det är ju lite sådär intressant. Kan man tycka också, men man kanske inte ska lägga för mycket tid på det heller. Samtidigt som det är liksom roligt att veta. Ja, ursäkta. Optiken är vad den är och det missar ju ingen sådär. Och det är till och med Expressen skriver då att eller låter Donald Trump komma till tals i så mått då att han får ut, de återger hans uttryck att det är skamligt att Twitter tillåter talibaner på sin plattform, men de tillåter inte honom. Och det kan man ju faktiskt sympatisera med. Har man nu gjort de här barnätande typerna som tycker om att slå kvinnor och förgripa sig på ja, minderåriga och såna här grejer som det är deras varudeklaration då i svenska medier, då är det ju väldigt märkligt då att den amerikanska presidenten inte ska få säga vad han tycker på samma forum som de får husera fritt, alltså. Det verkar ju konstigt och den motsägelsen är inte så där jävla liten heller i det. Och det gör ju att sympatierna för Twitter i de led som är mot Donald Trump, ja, de minskar lite grann. Det blir lite tjurigare för Twitter helt enkelt i den meningen. Det är helt säkert. Och några av de här, vi har sagt, några av de här ska finnas kvar. Och YouTube och Facebook är nog, som sagt, det har vi sagt hela tiden. Att det, så vi har bedömt från början att det blir de plattformarna som blir. Twitter kommer bli någon form av, ja, inte scapegoat, men i alla fall. Det kommer att bli ett offer i det här för att få det här på rätt köl helt enkelt. I en ännu större omfattning. Och det här med ekonomin är ju vad det är och det vet ju ni, för ni kan det här med hur det här fungerar rent mekaniskt, hur räntan ackumuleras över tid i det här som komponent i den totala ekonomin och hur den här räntekostnaden blir allt svårare att försörja genom att ha en tillväxt som är tillräckligt stor på en ändlig planet för att möta det här oändliga tillväxtkravet. Det blir till att sänka räntan helt enkelt och till slut går den inte att sänka mer. Och då blir det till att vara uppfinningsrik och trolla med knäna och såna här grejer och där är vi ju nu så länge. Det blir lite som det blir helt enkelt. Och Miljöpartiet ställer därför krav att nu måste vi ha miljardlån för att satsa på klimatet här, va. Och vi har lånat pengar under hela pandemin. Ja, vi har bara alltid lånat pengar för utan lån så finns det inga pengar. Det är ju det här liksom själva, ja, kvintessanten att ursäkta, finns det inga lån och finns det ingen skuld så finns det inga betalningsmedel helt enkelt. Det är ju lite så speciellt kanske. Och det är inte så alla som har liksom kommit så långt ens. Ja, och vi har ju lånat pengar under hela pandemin då alltså. Och det var alla överens om att vi skulle göra då. Och nu börjar vi se krisens slut, säger Miljöpartiet. Och står inför nästa kris, såklart alltså. Ja, ja, klimatkrisen, säger Carolina Skog, tidigare miljöminister och nu riksdagsledamot till.
Om ni då, det är ju vad vi kan kalla för riktig jävla gycklarmarknad alltså. Eller marknadsbuskis kanske, jag vet inte. Vilket man väljer och ja, vad ska vi säga? Det måste till och ja, det går inte ens och spelar ingen roll här att man försöker sminka grisen. Alla ser att det är en gris. Det är ingen som tror att det är en leopard eller något annat. Inte någon faktiskt. Och med avsikt eller avseende på pengar och svenskhet då så kan man väl säga så här att den här Afghanistans president som flydde och landet för att undvika blodiga strider då i Kabul påstod han själv. Och ja, han är då i exil någonstans då i Förenade Arabemiraten eller i Qatar eller var han nu är någonstans. Och det spelar ju ingen roll därför att det är bara att googla. Något investorföretag och landet i fråga så ser man ungefär hur landet i fråga ligger i det här. Och dessutom så höll han sig med en ja, svensk presidentrådgivare, eller i alla fall tidigare svensk presidentrådgivare, som dessutom har då fått barnbidrag av svenska staten under lång tid. Det är ju lite sådär, ja, vad det är. Och man kan väl säga så här att eftersom han gjorde det här så skickligt och bra och inte så öppet och inte hamnade i världspressen och inte bidrar till en massa opinionsbildning i det här i en riktning som är negativ för den djupa staten, så finns det alltså ingen anledning att misstänka att han skulle vara stacklad. Eller så är det här ganska dåligt för den djupa staten och därmed kan vi nog faktiskt misstänka att han är ganska stacklad. Och det är ungefär som det här med ja, Bilal Erdogan när han börjar sälja alltså ISIS-olja tillsammans med ISIS då alltså. På svarta marknaden via Malta, att han valde just Malta var konstigt. Sådär, det där var ju lite märkligt. Lite lätt oskickligt skulle man kunna säga. Ja, det är ju som det är helt enkelt och redan där så var det ju så att säga i säck innan det kom i påse hur säkert som helst. Och underlivsporslinet och Kamelis, Harris och Jen Saker, de här, de har ju semester va, de ligger lågt. De ligger lågt. Kamala vill ju inte bli inblandad i den där skiten, hon är bara vicepresident. Joe Biden, ja, han är som han är och det behöver ingen oroa sig för att han är stacklad eller inte. Han är jätte stacklad och Biden säger att vi stannar till vi har fått ut alla amerikaner och med avseende på att NSA och Space Force vet allting i de här sammanhangen, precis allting och har allting inspelat även när det gäller då valet då. I det amerikanska valet så ja, då är det ju vad det är naturligtvis och Joe Biden han gör exakt vad han ska göra i de här sammanhangen och det är ingen som kan betvivla att den verksamhet som Joe Biden bedriver verkar menligt för den djupa statens intressen, det går ju liksom inte att ta fel på nu, det kan alla se och det är ju knappt ens så det är någon sån här teater för att det ska se ut som det är något annat, utan det är ju liksom, det är ju rakt av pang på. Så. Han är ju liksom, han är ju klockren på det viset. Och det blir ju så att de här amerikanska supportrarna han har, de är ju liksom inte sådär, eller hade kanske, man ska säga, de är ju inte sådär jättenöjda heller alltså, i det här läget. Det är de ju inte. Och ja, det kommer inte lämnas kvar några amerikanska medborgare i Afghanistan, säger den kära underlivsporslinske presidenten. Och jag vet inte, som sagt, hur långt det ska dras. Men det är ju mycket saker som återstår att förstå för många människor, så är det också i det här. För att det inte ska bli så att säga värsta backlash-effekten när man trycker igenom olika så att säga information eller börja dra in storkrattan för att göra en kursändring från en position till nästa så att säga, göra en kursändring där. Och i det så, ja, vad ska vi säga? Vi tror ju någonstans i alla fall att det ska gå så mjukt det kan alltså, det tror vi är bättre. Men då, samtidigt så är det ju så här att idag är det ju fredag då och fredagsmys är ju stora grejen på den geopolitiska agendan globalt sett alltså så och en lite mindre grej naturligtvis att man då så här, i Arizona då nu ja, lämnar in det här till delstatsregeringen då eller vad man ska kalla den
politiska ledning, lagstiftande ledningen där, delstatslagar och såna grejer. Och ja, det blir ju lite tråkigt där, och stelt och tråkigt, för det finns ju teknisk bevisning i det här, och det är ju inte så mycket att diskutera om den saken helt enkelt. Det är ju faktiskt så att det finns teknisk bevisning gällande valsedlarna, och ja, de här valsedlarna har individuell identitet, och har de inte någon sån individuell identitet, ja då är det inga äkta valsedlar heller då. Så, och det kommer ju bli vissa problem i den meningen. Inte bara vissa. Det kommer bli helt enorma problem faktiskt. Varje valsedel är unik med andra ord. Det är ju svårt att, så att säga, göra någonting åt den saken. Det är kritiskt viktigt att förstå det här nu, hur det här ser ut med Afghanistan och Pakistan och hur talibanerna har verkat över historien. Vilka intressen som har legat bakom det här. Vilka operatörer det finns till kritiska infrastrukturella funktioner i de länderna där de här grejerna har varit. Och nu börjar det bli liksom lite pinsamt att tänka sig att man får som svensk inte riktigt kopplar det här alltså. Det är ju lite sådär. Och så kan man ju andra sidan säga så här, det kan inte vara sådär jätteroligt att vara svensk politiker och gå runt och låtsas att man inte vet om att det har varit så här. Det kan ju inte vara sådär någon jättestor höjdare om man säger. Det kan man ju tänka sig. Och där är det så långt gånget, så får man nog se det som i alla fall, att det är svårt att tro att alla pallar med det här nu. Helt enkelt. Det är ju så. Faktiskt. Så man kan spara lite på de här, så att säga, mindre positiva känslorna i den delen, alltså, och hålla sig ganska kall i sammanhanget för det. Det kommer en hel del tragik i det här. Alldeles säkert gör det. De kommer inte, de har suktat efter uppmärksamheten, efter ljuset, ja, och så vidare, bekräftelsen av de här grejerna. Och nu kommer det någonting annat, alltså längs den vägen de har vandrat. Den ledde liksom inte riktigt dit. Och det här dagtingandet med egen moral och heder som de har ägnat sig åt. Alltså det byket är inget som många människor egentligen vill tvätta öppet, som de kommer få göra nu. Det är nog inte så där jävla hundra faktiskt. Och det är som sagt, det är kritiskt viktigt att förstå de här grejerna för att kunna få den större bilden. Och det är ingenting som man behöver ens tänka på, att inte de ledande politikerna i Sverige har koll på vad det här är för någonting. Men de sitter så in i helvete hårt så de har inte ens chansen att fly alltså i det här. Jaha, och SvD och de andra, ja, så att säga, prostitutionsinstitutionerna, de gör vad de gör då med sitt stackel på, och det är ju naturligtvis speciellt så det räcker och blir över. Svenskt bistånd byggde afghanska privatpalats, skriver Svenska Dagbladet på ledarplats då. Och det är väl lite, ja, vad ska vi säga, det är väl inte så där jätte anmärkningsvärt kanske, en total överraskning när stacklet dras åt nu. Och den här fina Maria då som gick på vägen, hon visste ingenting om det här, och ja, vår kära Ann Blinde då, som inte ser någonting av verkligheten, hon tyckte att inte ens spänn ska gå till talibanerna i söndags då. Och ja, det är ju de här biståndsmiljarderna som hamnar lite här och var, va? Och det är klart att det är kickbacks och såna här grejer. Och ja, det är ju tråkigt nu då med insikt i de här offshore-bankerna och deras verksamhet från amerikanska skattemyndigheter och så vidare. Och om de här bolagen kan ha varit inblandade i sådana här, till exempel Ericsson och svenska bolag och SE-banken och Swedbank och sådana här grejer, då finns det naturligtvis en risk att det finns svenska politiker inblandade i det här också. Då kommer ju IRS och SEC att upptäcka det naturligtvis, och det blir liksom inte svårare med upptäckterna direkt, och om man dessutom har kontrollen över Ericsson sen i november 2019, så är det ju inte, det blir inte svårare, det blir lättare helt enkelt. Ja, det är, ja, så det är lite halv
löjligt egentligen alltså. Och ja, det är väldigt biståndsberoende det här landet och Afghanistan, och ja, vi vet ju att det har ju lite kanske någonting med narkotikahantering som sådana att göra. Och ja, det ser ju väldigt ömkligt ut som Ann Linde håller på, det gör det ju alltså. Men ja, frågan är hur mycket som är regi bakom eller regisserat och inte, det är ju vad det är bara ändå. Ja, och en sparekonom ger underkänt till Magdalena Anderssons olika sparformer i det här. Och det är lite intressant på det viset att någon som har gått tämligen klar under hela resan i det här gällande Magdalena, det är ju hennes man alltså på Handelshögskolan i Stockholm. Och han kan ju inte på minsta vis sägas vara oberoende av familjen Wallenberg, eller inte ens Jakob Wallenberg skulle man nästan kunna säga, va? Man kan säga att det är liksom den människan på den här planeten som är mest sådär, styrd i sin tjänstutövning för att tillse att det ekonomiska anseendet och teoribygget kring den verksamhet som bedrivs av Investor Jakob Wallenberg faktiskt håller opinionsbildningsmässig nivå för att kunna accepteras alltså. Så. Han är ju liksom en riktig jävla kulissbyggare och ingenting annat. Och varför ägna sig åt sånt då? Det är väl inte riktigt så att han är så dum i huvudet han tror på det själv alltså i verkligheten. Det verkar ju svårt då när de åker fast i parti och minut för olika verksamheter som är milt uttryckt moraliskt tvivelaktiga. Så kan man säga. Och det är väl inte någon sån här vågad gissning att han kanske har något litet konto här och var. Och så. Men att underrättelsetjänsterna, eller underrättelsetjänstkollektivet, den del som så att säga, tycker att den djupa staten har gjort sitt i nuvarande tappning helt enkelt. Ja, att de skulle ha missat det, det kan du glömma. Liksom. Så är det ju inte. De har ju full koll på det här. Givetvis alltså. Det är ju tjänstefel. Och alla liksom underrättelsetjänster är inte som de svenska som ligger tvåa på bollen i förhållande till Uppdrag granskning. Så är det inte alltså. Verkligheten är en annan. Men det här i Sverige med Uppdrag granskning, det är teater också. Det är en uppenbar och dålig buskis. Den får alltså Nils Poppe och Eva Rydberg på den här teatern nere i Skåne där och framstå som riktigt kul på riktigt. Så dålig buskis är det här. Och det säger ju en del. Varför pilsnerfilmen kom just i Sverige, det säger också en del. Ja. Och för att göra det här lite bättre då, så vill då Micke Damberg att inreseregler ändras för e-sportare från den 23 augusti. Och vän av ordning på måndags. Och vän av ordning undrar ju liksom, e-sportare, vad gör man det här för? Vad är det här för någonting? Vad är det för optik bakom det här? Kan vem som helst säga att man är e-sportare då? Och så att säga, e-sportare på elitnivå alltså. Okej. Mm. Men det innehåller helt säkert någonting mer än vad det ger vi ut eller sken av att vara, med avseende på att man faktiskt pushar för det. Vad är det för opinion man vill skapa med det här? Vad vill man igen? Vad vill man säga? Vad vill man att folk ska tycka efter att man har publicerat den här informationens värdeladdning? Signalinnehållet. Vad vill man ha ut för effekter av det helt enkelt? Jaha, efter talibanernas framfart, den svenska insatsen måste ju såklart utredas. Och ja, Pilutta Rultqvist som inte alls är stacklad, han börjar ju bli trött alltså nu. Det syns på bilderna. Och jag vet inte vad han har gjort egentligen för att, så att säga, förtjäna den här behandlingen. Men han går ju med på det, så han tycker väl att han har gjort något rätt så dåligt och... Det får vi väl anta att han vet bäst själv ändå vad det är som är så dåligt. Men hur som helst, inom vilken tidsram utvärdering ska ske, det är ändå oklart. Och Hultqvist säger att det är en viktig fråga, blir risken för önsketänkande när man bedömer vad som ska hända vid internationella insatser. Något som man menar har präglat det senaste året. Och
ja, man kan väl säga det senaste året har väl i, eller ur ett geopolitiskt perspektiv inneburit att man har gått från ord till handling när det gäller att motverka den djupa staten, och då främst genom det amerikanska utrikesdepartementet och Pentagons verksamhet. Det har snäppts åt duktiga tag, och det har naturligtvis lämnat en del, så att säga, ja, kvarstående frågor hos de som, så att säga, driver verksamhet för att gynna den djupa staten. Det blir lite annorlunda nu helt enkelt när man inte har det här i ryggen längre. Och ja, jag tycker det är oerhört rimligt att ta upp diskussionen om varför bedömningar och utvecklingen ända in i slutet har varit svaga i förhållande till utvecklingen på marken, säger då Rundqvist. Och man får väl av det sista där kan man väl utläsa då att det är ju lite grann så här att varför har då underrättelsetjänsterna gjort bedömningar på det här i det här beslutet som har varit så svaga i förhållande till utvecklingen i verkligheten då, alltså. Ja, hur kan det komma sig? Man brukar ju raljera lite med det här med sina Hitler och den här när han blir arg, va, den här scenen ur någon film där som visar då, de vill ju inte säga riktigt som det är, de vill ju bara komma med alltså med goda nyheter, så han blir ju rätt arg annars, så verkar så som att han blev då, enligt filmen i alla fall. Hur det var i verkligheten, det vet vi ju faktiskt inte, så det är ju någonting som, så att säga, historieskrivarna har tagit monopol på att beskriva. Och det här är ju någonting som är speciellt. Hur kommer det sig att underrättelsetjänsterna gör så jävla sketdåliga bedömningar? Ja, det är ju uppenbart att telekominfrastrukturen, kontrollen över den har inte förändrats, så det är samma bolag som sådant, alltså. Men under kontroll av amerikanska utrikes- eller justitiedepartementet under Donald Trump då. De delar som, så att säga, var avsedda att hantera det här, och ja, det är ju som det är, kort sagt. Och utvecklingen är inte tänkt att gå i en riktning som passar galoscherna längre, utan i en annan riktning. Och då blir det ju också så att bedömningarna av utvecklingen i slutet, de har varit svaga i förhållande till utvecklingen på marken. Det är så, utvecklingen i verkligheten går ju åt ett annat håll än vad man tidigare har avsett att den ska göra. Det är ju det som har förändrats, helt enkelt. Och det vet Hultqvist. Det vet Hultqvist. Så vad är det han säger då egentligen? Är det inte hans fel? Visste han inte om det här? Kunde han inte dra de slutsatserna redan utifrån den grund han hade, vad det här var för någonting? Hur kommer det här sig egentligen? Vad var målet? När skulle kriget mot terrorismen ta slut egentligen? Hur skulle det sluta? Vad skulle ske liksom? Det kan inte Hultqvist svara på. Det kan ingen som stödjer den djupa staten svara på. Det skulle pågå för alltid. Så var det tänkt och så måste det bli. Ministerna har inga aktier och Löfven satsar på medelriskfonder då. Och vi kan väl säga så här, systemet med pengar är vad det är, skuldmättat alltså. Och det är frågan om att det principiella värdet eller principvärdet eller principalvärdet, vilket man vill, för pengarna då havererar, det vill säga enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, utifrån att den sammanlagda, ackumulerade, alltså, ja, räntekostnaden i ekonomin är för stor. Så. Det är bara så. Därför, den här räntekomponenten skapar ett tillväxtkrav. Det går åt mer pengar för att pengarna ska existera ju längre tid de existerar. Så är det också. Och det blir ju lite tokigt det där på en ändlig planet. Jaha, kostnaden för kriget ökar och den är uppe i 20 miljarder. 20 000 miljarder, förlåt. Och det är ju lite sådär konstigt kan man ju tycka. Och att ingen upptäckte det alltså. Att det börjar bli så här dyrt alltså.
Man får nästan intrycket av att det var meningen att det skulle bli så där dyrt. Det vill säga att det skulle vara för alltid. Det kanske var så att offentlig konsumtion var det sista återstående alternativet för att likviditetsförsörja realekonomin. Så fick det liksom bli vad det blev. Det måste vara en offentlig verksamhet som växer helt enkelt och cirkulerar ut likviditet i ekonomin, i realekonomin då. För att det inte ska kvävas av den finansiella ekonomin. Och det är ju en rätt så rejäl summa, de här 20 000 miljarderna. Det är en enorm summa till och med, även i amerikansk kontext. Med de pengarna skulle USA kunna förse sina pensionärer med gratis sjukvård i 3 år då, enligt ekonomiprofessor Tor Ellingsen. Det kan bli ett problem när räntorna stiger, skriver någon stjärna då som heter Ola Olsson och är nationalekonom. Alltså det kommer vara ett yrke som står i paritet med att vara professor i planekonomi. Samma eminenta logiska grund eller så att säga logiska kvintessens i det här. Och inga moraliska resor. Inte heller några intellektuella giganter i den meningen naturligtvis. Och självrespekten är ju uppenbarligen vad den är då utifrån det. Och den afghanska presidenten eller afghanska ambassaden i Tadzjikistan kräver att Interpol faktiskt, hör öppna, arresterar den här hädangången, var han inte heller, men den här reseentusiasten då, han som är penningorienterad då, Ghani. Över lite sån här stöld av skattemedel och så. Det kan man ju tycka är lite som. Men då är det ju lite sådär speciellt. Alltså det är ju lite överteater och så. Men då kanske det finns en annan tanke. Hur fan är det med Interpol egentligen? Är det ett bra gäng det? Om ni gör så här att ni googlar Interpol. Gör det. Och så kollar ni på de här cheferna. Vad är det för typer egentligen? Det finns till och med folk som inte ens har en historia där bland de cheferna. Man vill inte tala om vad de har gjort. Så. Men sen finns det ju en annan ledare, en nazist och såna grejer. Det går inte hur mycket som helst. Man undrar vad de här som har rött egentligen har gjort. De har gjort rejäla grejer alltså. Och sen inte nog med det. Sen finns det en ständig ordförande för Interpol. Och det är fan ingen mindre än kontantnalle. Och han var dessutom, han var hövding på Tullverket innan. Tidigare. Ja, det går till sig när det går till sig, som man säger i vassen. Drogkarteller riktar in sig på Europa och så kommer knarket från Latinamerika till Sverige. Och det är ju fantastiskt med Uppdrag granskning. Det måste ju vara ett vilket organ, alltså vilken journalistik det måste vara. Fantastiskt. Alltså, det är ju det som är grejen nu alltså. Det är ju bara helt enkelt att lägga ner underrättelsetjänsterna på det viset, i den meningen. Uppdrag granskning har ju visat att de inte behövs. De gör jobbet helt enkelt. Sinaloa-kartellen gnisslar tänder. Janne Josefsson och gänget kommer på besök. det låter inte duggdumt det här alltså. Nej, men det blir ganska bra. Och vad ska vi säga? Det är ju liksom lite svårt att låta bli att flina elakt ibland. Och imponerande Janne Josefsson. Imponerande. Mycket, mycket, mycket. Kent kanske skulle lägga sig i det här också. Han är ju fin kille. Ja, han kan ta lite Kent-spirationism i det här kanske så. Hur som helst, det är lite speciellt när de här olika lirarna får luft under vingarna och vad ska vi säga, kronofogden har ju en del att tänka på nu för tiden i det här. Alltså, de har ju hamnat i jävla konstig situation alltså, faktiskt. Och så har de en talesman som heter Max. Gamle Max. Han det skiter sig hela tiden för kronofogden i någon mening här opinionsbildningsmässigt. Och det är ju inte helt utan att man får intrycket av att det här är någonting, så den här Stockholmsbyråkratin och dess institutionalisering, det är någonting som har använts i en omfattning som man faktiskt inte riktigt har möjlighet att förstå alltså. Det är ju någonting som liknar fan
Ingenting annat alltså. Och ja, om det nu är så att det är korrumperat och så de här används som murbräcka i olika sammanhang, då är det ju väldigt illa. Och man kan ju säga så här att när det gäller inkassobolag och så vidare, så är det ju mycket saker som är annorlunda än vad det kanske borde vara. Och man kan säga så här att man har ju systematiserat en del bedrägerier på ett sätt som inte liknar någonting annat. Och sen har man fått backning av det i domstolar också tidigare, men inte längre. Någonting har ändrat sig. Det tycks handla liksom om det svenska rättssystemet i stora delar det här. Och att man bolag till exempel som har, ja, jag ska säga, lånat ut pengar. Det kan vara, ja, och så vidare så här. Och det kan ingå moms där. Och sen så den här momsfordran, den har krediterats då. De här inkassobolagen till exempel. Eller sådär. Men de har fortsatt att driva det här mot kunden eller den ansvarige borgenstagaren till exempel. Och sen har de lagt ränta på det också. Dessutom. Det kan ju vara lite speciellt kanske. När, om det här skulden har legat i ett bolag med någon som har borgat. För när det här bolaget, alltså så här, kursar då så att säga. Då blir den här moms historien och en momskreditering där. Mm. Det kan ju vara lite speciellt. Och det kommer ja, fler saker. De har pyssat med en hel del inne på den där institutionen alltså. Och det kommer vilken dag som helst. Jag vet inte ens om den där kommer finnas kvar sen. Och det är också en sån här historia som är helt speciell med det här landet och det här med skulderna då. Att och många tycker någonstans det här att ja, de tittar på det åt fel håll helt enkelt. Och det mer nyktra hållet är ju det här hållet då. Hur kommer det sig att det är olika värdering på, så att säga, när skrivs någonting av då? I något sammanhang. Och varför? Att staten är vanligtvis då, eller centrala studiemedelsnämnden är till exempel en tid, sen skrivs det där av då. Skuldbeloppen och sådär. Och då ska ju vederbörande naturligtvis i övrigt då, i en sån kärv situation som möjligt och så vidare. Men så är det ju då med, ja, andra instanser är det skatt och sånt här till exempel. Då är det ju 5 år vanligtvis då. Preskriptionstiden och sådär. Men banken då, hur är det där? De som skapar pengarna, hur är det där? Vad är preskriptionstiden på skulden och till banken? Den är vi faktiskt. Är inte det lustigt? I nästan alla andra länder är det så här att om man sätter sig själv i personlig konkurs, då går liksom alla skulder samma. Men inte här, här är det lite annorlunda av någon anledning. Hur är det möjligt att det är så att andra länder, det skulle de naturligtvis, bankerna vill ju ha det så, såklart, det fattar jag som helst. Men det går ändå inte, befolkningarna går inte med på det, men här gör de det. Här har man gått med på det. Men de hade inga gäldstugor på 1800-talet i andra länder heller, hade vi här. Och det här kanske man ska tänka till lite på nu, hur i helvete är det här alltså? Man ska göra rätt för sig. Jo, men vad är rätt då i det här systemet, menar någon? Vad är det för någonting egentligen? Om vi nu har varit grundlurade nästan allihopa under hela tiden. Jaha. Ska vi fortsätta att vara grundlurade då, menar de då? Det är liksom det som är själva poängen. När får man sluta vara grundlurad då? När det är det, och vem bestämmer det och varför? Det måste ju liksom, där måste ju den andliga resningen komma. Det kan inte vara så att folk inte reagerar på det här med varför är olika skulder tillmätta olika avskrivningstider beroende på vem som utfärdar skulden. Hur kan det vara så? Och varför är det så? Svaret är ju jättelätt alltså. Så det är inte det, men ni tänker efter själva nu lite grann här. Det är ju ändå lite speciellt att det kan vara på det här viset. Jag menar, amerikansk president, han har varit i personlig konkurs många gånger som helst. Eller många gånger i vart fall. Men det spelar liksom ingen roll, det är ingen som bryr sig om det. Det är ju här man sitter och åmar sig för det. Liksom. Ja.
det faller inte en svensk in då att det här systemet är ju helt jävla galet alltså. Snacka om att det svenska rättssystemet är konstigt i omvärldens ögon. Och snacka om att det är ett strypkoppel på befolkningen. Jag menar, man säger då att låna ut pengar, det är en riskpremie alltså för att göra det. Ja, okej. Okay. De får betalt under en tid och sen skiter sig för låntagaren och sen ska låntagaren ändå vara i evig skuld. Jaha. Men så jävla praktiskt då. Men det var väl bra, gulligt. Det är inget att reagera på alls. Det är helt okej. Okay. Ja, ja. Men det här kommer att bli en väldigt stor förändring för väldigt många. Och väldigt många kommer få se sina värderingar hamna helt åt helvete i förhållande till verkligheten. Det här har ju inte varit precis omöjligt att se på decennier att det skulle bli så här. Och ja, egentligen så, om man förstår det så där, så behöver man inte ta det så allvarligt längre då, helt enkelt. Det är ju liksom bara att vidta mått och steg för att slippa liksom, hej då, sådär. Jaha, och i Texas är det som sagt ganska barsk miljö i en del sammanhang. Ett av de sammanhangen, det är ju det sammanhanget att den högsta domstolen i Texas bestämmer då att de här gubbarna och kärringarna på flykt, alltså de här som inte vill vara med och rösta igenom lagar som gjorde att man inte kunde valfuska så mycket längre. För att slippa det här då så smet de ju helt enkelt, och det där var inte så populärt överallt i Texas och inte ens i högsta domstolen, utan nu är det bara att häkta dem, frihetsberöva dem och släppa hem dem helt enkelt. Så. Och det är ju naturligtvis dramatiskt när det tar den vändningen, men ja, som sagt, vi kommer ju behöva se att det är folk som är villiga att löpa linan ut för att få det här rätt helt enkelt. Så vi får väl tacka för det fina exemplet, och det här är kanske värt att lägga på minnet idag då för en svensk när det här sker nu. Det är så att vi har ju en hel del att ta tag i, alltså milt uttryckt alltså, och inte bara de här historiska aspekterna utan rent det här som vi har idag, som där en del principer är ju inte, det är ju inte ens skrattretande att få vara så. Och det är inte, det behöver man inte ens titta som i omvärlden och relatera till den då, utan det är bara, man kan ju titta hem, det verkar helt tokigt liksom. Vad då för jävla riskpremie liksom? Ja, och nu vart det så och du har fått den här risken. Ja, det har du fått betalt. Och sen då? Du ska ha båda delarna, så du ska ha det andra också och risken. Jaha, men vad bra då. Det är ju liksom som det är nu. Och det här måste man liksom komma i, alltså, det tror fan att det här systemet inte fungerar om vi säger som så. Det är inte ens nära, för det är så dumt så att det liknar ingenting. Men det där är ju liksom, ja, det kommer mer av den saken. Iran håller hur som helst sin ambassad i Kabul öppen, och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och det här med sekteristisk islamism, det är också vad det är, naturligtvis. Och det är klart, man kan ju inte riskera att tappa kontrollen över islam på det viset, som inte egentligen hade något drag då i början på 1900-talet. Och sekulariseringen gick ju rätt så snabbt då egentligen. Och man säger att det fanns något som hette panarabism på den tiden då, i början på 1900-talet där. Men då var det som det vart då, och Mellanöstern måste så att säga hållas igång som konfliktmotor och så vidare. Och så kom det här gänget och den här vanliga soppan med arabiska upproret och skapandet av Saudiarabien och City of London med bistånd av Gustav Oscar och så vidare, den här soppan. Och vad man bedrev borta i Japan och sådär, men det kommer vi tillbaka till senare. Och det här är ju liksom jättedumt. Jättedumt alltså. De här monoteistiska religionerna har ju egentligen inga så stora skillnader att, om man inte drev det för polarisering och konfliktskapande, så skulle ju de här religionerna sekularisera bort sig själva. Alltså att de skulle växa bort, så att säga. Bara organiskt. Det skulle inte bli något kvar. Alltså man skulle ju, istället för att
åberopa skillnader hela tiden och peka på dem. Så här kunde man ju konstatera likheterna och så kunde man gå efter det. Och efterhand som man gick längs den vägen skulle man ju kunna konstatera att ja, men det är inte så mycket skillnader i det här egentligen. Så det skulle bli liksom en konvergens i det här då. Och det skulle gå ihop och det här skulle enas istället. För det är ju ändå liksom, man har idén om att det finns en gud liksom. Då kan man ju säga så här, om det är som en rätt så fundamental grej i det här. Och det har ju motpolen till det här, då har man ju då ett antal religioner, några stycken i alla fall, där man har då en väldigt stor mängd gudar för att förklara att det kanske inte är just det då som är prylen i det här. Och hur som helst, så det, den här konstruktionen som kom då på den här pivotarien då, eller på dessutom, i Mellanöstern kanske framförallt, det var ju så att säga ett uppsåtligt skapat momentum i det här. Och det går ju inte liksom att diskutera bort. Och det här måste man ju backa tillbaka nu. Och det är väl kanske jättepraktiskt med talibanerna på det viset. Som det är ju lätt alltså. Och jag, som jag sa häromdagen till Conny till exempel. Så vi diskuterar den här grejen. Och så jag ska inte förvåna mig liksom. Och vad händer då när då, här i Sverige då. Liksom, så, nu kommer de här jävla kamelryttarna här. Och nu kommer de på sina flygande mattor och hela skiten. Och det här vanliga tugget då, som man kör då. Så då. Det är islams fel och det här. Ja. Men vad skulle hända då liksom, om det visar sig när men grabbarna riggar om, tar av sig lakan och sätter på sig sviden istället då. Rakar av sig skägget och framkommer Cat Stevens liksom. Jaha. Och vad ska de säga nu då? Ja, men ska de säga så här, ja, men han äter många små barn, det vet vi. Nej, det vet ni inte. Och så vidare. Och det säger att han skriver bättre musik än vad du gör. Ja. Och så vidare. Men du vet ju inte ens vad som finns bakom. Jag menar, hur stor är risken nu då, eller chansen ens, att det inte finns en hel jävla skock bakom de här skäggen och lakanen på skallen och långa jackorna och det här va? Som är rätt händiga på det här med västerländskt beteende och sekularisering och sådär. Ja, men om man nu tänker att de har bytt kurs nu då, från ja, kalifatets sida då. Ja, och ja, så. Och den här kursen styrs av ISI då, i Pakistan. Och de samarbetar med CIA. Och det här är inom ramen för telekominfrastrukturen, för kontrollen och avlyssningen och så vidare. Och sen kommer då ett gäng sådana här talibanisar. Ja. Det är ingen chans att man har tänkt till på vad man ska göra sen liksom. Det är bara det här liksom. Men nu ska vi plundra mineraler och det här. Det korta, enkla. Det korta, enkla vinstperspektivet är det som gäller då. Det, när man gör den bedömningen så är det nog så att tyvärr att man ger uttryck för en självsyn som kanske inte är allt genomsmickrande. Och det vill jag att många ska tänka på nu. För det förekommer en hel del kommentarer i den riktningen i det här. Det kan ju vara så att någon faktiskt har lyckats tänka längre än så också. Och jag vet inte på vilka grunder man utesluter det egentligen, annat än sina egna känslogrundande värderingar. Och jag säger så här, det kan bli mer pinsamt än vad många har förväntat sig att hålla fast vid sånt där nu. Det kan vara så att det faktiskt finns folk som har tänkt ordentligt och faktiskt har gjort en planering som sträcker sig bortanför den bedömningshorisont som de flesta klarar av att hålla sig till. Det kan vara så. Så det är en bra grej att ta med sig, tror jag, i det här som kommer. Man ska nog inte vara så riktigt, riktigt snar just nu i det här. Jaha, vi drar som vanligt de här draperna om Japan och Ryssland 1890-1930, om Eriksson och Wallenberg och det här. Och det är ju det vi sitter och tjatar om igen, och jag tror att vi, jag ska säga... Ja, det är viktigt alltså. De delarna är ju så att säga rätt så att säga vitfläckar, höll jag på att säga. Rätt så blinda fläckar hos många människor. Och ja, jag vet inte. Egentligen så
som sagt, det är bäst att läsa sig till det här i lugn och ro liksom. Och så kanske läsa det ett par gånger också, så tänka till lite och försöka titta och koppla själv. Och ofta har ju skrivit det här på det sättet att det liksom ska vara någon spydighet, och man kan ju så att säga, ja, olika grejer. När Ericsson öppnar fabriker i Sankt Petersburg och så att säga, man tänkte flytta hela företaget till Ryssland och så att säga, ja. Det vart ju inte som det vart efter det här med rysk-japanska kriget och såna grejer, men det här finns ju, det lättare att så att säga, och smälta långsamt. Det går inte att sitta så här och rabbla och rabbla. Det går knappt att göra på föreläsningar heller liksom. Det är lite för alltså så att säga, täta delar i det där. Så, men det är inte heller helt nödvändigt att kunna allt det där helt utan till för alla. Det så att säga, räcker med stommarna, och man kan ju spara artiklar och såna här grejer. Och det är väl ganska bra ibland och så där kanske gå tillbaka och läsa på lite grann. Och just de här tiderna då, ja, slutet av 1800-talet och fram till 30, och det här som jag beskrev tidigare här med underrättelsetjänstkollektivets framväxt, det var lite Adolf Hitler-projekt, det var lite världskrig och det var lite rysk-japanska kriget, och då var situationen i bortre Asien, och det var kopplingarna mellan situationen, diplomatsituationen i bortre Asien ner till situationen i Mellanöstern och ja, freden i Lausanne, och det arabiska upproret och de här grejerna skapade av Saudiarabien och allt det här. Och ja, ja, för all del Sykes-Picot och Balfour-deklarationen också i den delen då. Det här är ju liksom, det är ju rätt många saker, och folk i allmänhet är ju inte jätteintresserade. Ni är det, och det blir jättebra såklart. Och vi har producerat rätt så mycket om de här grejerna, och det finns rätt mycket material. Så det är bara att titta på bloggen, och det är bara att läsa på. Sen publicerar vi om det här och skriver om lite grann, förenklare, utvecklar en del grejer som folk tycker är roligare att höra på. Och ja, jag vet inte, det är Japans historia till exempel, och de krig som har varit, hur situationen i den regionen av världen faktiskt har uppstått då från 1800-talets mitt och framåt och så vidare. Och återigen, vi har ju, ja, det går ju att hålla på ända ner till ja, vikingatiden och långt för det. Sådär, så att det, och ja, vi kommer fram till det också, att det händer ju mycket i den delen också just nu. Det brinner ju lite kyrkor, och det är intressanta samfund, och ja, de här beskrivningarna av historien från den tiden kanske är, ja, som man säger, snävt hållna i perspektivet. Kanske inte så jättemånga böcker jag kanske läsa, och kanske inte så många läst de böckerna heller, och något sånt kanske. Och det gör ju att någon har ju liksom lite monopol kanske på författandet eller beskrivandet av historien, vanligtvis en vinnare av någon form då och så vidare. Och hur länge gammal är egentligen historia som ämne i det här landet? Det är ju så att säga, det är ju förfärande ungt, om man uttrycker sig så lite snällt, ja, så det kan man ju säga. Det tyder inte på någon sån här stor vilja till vida perspektiv, om man säger som så. Frånvaron av tidig historieskrivning kanske är som den är, helt enkelt. Och därför är det ju viktigt att hålla de här historikerna extra högt naturligtvis, så ingen kommer på idén och undrar, men vad i helvete? Det här är ju marknadsbuskis och ingenting annat, såklart. Och därför är det extra viktigt också att det är godkända källor. Det måste ju vara godkända källor, alltså trovärdiga källor. Vem som bestämmer vad som är en trovärdig källa? Källa på det. Så då. Ja, ja. Och Uppdrag granskning är ju sådana som skriver historien nu då, eller har gjort en stan. Och det får vi nog tänka oss håller på att ta en ännu mer förskräckelse. Och Uppdrag granskning tar ju faktiskt arbete från underrättelsetjänstpersonalen då. Och det här facket och underrättelsetjänstpersonalfacket, de borde ju agera och stämma i bäcken här nu för underrättelsetjänstpersonalens vägnar alltså. När de här framgångsrika undersökningarna från, ja, UG liksom talar om hur det ser ut. Eller kanske inte man ska vara så sarkastisk. Jag vet inte om det är bra alltid. Jaha. Försvaret ska hur som helst bistå med andra länder med transporter, säger Rultqvist. Och jag vet inte vad han menar med bistånd och såna här grejer. Det, är liksom, det får man vara lite försiktig med när man tolkar. Därför att det kan vara liksom sådär alltså. Och att han, ja,
Risken är väl, det här kan man tycka då, att man kanske tänker på det här att man ska stuva undan objekt då, som utgör en risk för informationsläckage, va, i de här transportsammanhangen. Va. Någonstans känns det som att det är väldigt, väldigt olustigt när man håller på med det här, när det tidigare blivit som Hultqvist säger, att den här, så att säga, analysen, framtidsanalysen börjar liksom avvika rätt så påtagligt ifrån utfallet i verkligheten. Va. Då kan man ju tycka sig att ja, det är ju någonstans, det har gått snett här någonstans helt enkelt. Och det kan ju till och med vara så att man har bedrivit en verksamhet i verkligheten som inte riktigt överensstämmer med vad man har försökt ge sken av helt enkelt. Och då är det ju extra trist och tråkigt om det börjar dyka upp en massa informationsläckage om hur det här egentligen har försiggått i verkligheten. Det är ju liksom rätt givet då, kan man säga. Och hajar man inte nu, så hajar man förmodligen nästan aldrig alltså. Och man kan säga så här att hela underrättelsetjänstkollektivet, de fattar ju då liksom att den, ja, pakistanska underrättelsetjänsten koordinerar talibanerna. Det är så, alltså det är som inte. Och på Ericssons hemsida så, där står det ju alldeles tydligt då liksom hur man har då samarbetat med olika delar av den pakistanska staten under lång tid. Man har ju så att säga funnits där under rätt så lång tid helt enkelt. Och det är väl inte så där mycket att prata om den delen. Så när det finns öppen text, det är bara att jämföra och lägga ihop alltså. Ja, då fattar man någonstans också att Hultqvist kanske ser lite sliten ut i det här läget. Det är inte så där jättemånga logiska steg bort i resonemanget. Tills man helt ovillkorligen måste inse alltså vad vi har varit utsatta för någonting. Och sen får ju naturligtvis, då får ju Kent skriva en ny bok nu. Men det är faktiskt rätt säker på att Kent, han, ja, vi hade den diskussionen igår alltså där. Och ja. Han måste ha gjort något dåligt i alla fall, eftersom han är tvungen att ställa upp på det här. Det måste han ha gjort. Och som sagt, ja, det är svårt att tro att Pakistan inte vet alls någonting helt. Det är ju en annan grej då, men det bygger ju på att antingen så måste ju de alla vara medvetna om någonting här. Och då blir det ju jävligt svårt att vara omedveten här liksom. Hur fan funkar det där? Och sen Pakistan är inte så där jättesvårt heller. Pakistan är inte något krångligt ord. Det kan de flesta stava till. Och sen lägga ett mellanslag ABB, va? Och det är en kärnvapenmakt dessutom. Häpnadsväckande nog. Och det är världens enda islamiska kärnvapenmakt. Jaha. Men kärnkraften dit som har sålts, den såldes av. Ja, samma för övrigt som till Iran och Nordkorea. Ja, men inga klockor. Nej, inga klockor. Ja. Ja, Ericsson uppdaterar historiken om Pakistan samma dag i alla fall på sin hemsida. Samma dag som talibanerna styrda av ISI gör en kupp i Afghanistan. Jaha. Det kan ju hända. Och samma dag så händer någonting. Med Sweden Abroad. Som sitter kopplad till SIDA. Alltså biståndssidan. Men vet ni vad som händer? Alla företagen. Från svenska företag. Försvann från Afghanistan. På Sweden Abroad-sidan. De hade ingen verksamhet i. Sverige har ingen verksamhet i Afghanistan längre. Men om man googlar till exempel Ericsson Afghanistan, då har de verksamhet fortfarande. Varför blev det så där för? Hur kommer det sig? Men det finns ingen planering och det finns, ja, ingen som känner någon. Det är inte strategiskt planerat någonting i det här. Jaha. Och ja, den förra afghanska, en kabinett, eller så att säga, vad ska vi säga, en del av den lagstiftande församlingen, så är en delegation därifrån söker asyl i Qatar. Och ja, det är ju som det är, och Qatar har naturligtvis också möjlighet att bli googlade tillsammans med ett visst företags namn, och det är vad det är nu. Så det måste ju vara planlagt så. Det var ju ingen som
Eller var de så dumma så de inte fattar hur det här fungerar? Vilka som spelar vad? Utifrån vilken information? Vilken situation? Och så vidare. Med vilka resurser? Nej. Nej, så var det inte. Inte det heller, nej. Jaha, skyhöga elpriser får företag att lämna Sverige. Och det är naturligtvis bortom pinsamt det här när så att säga, man köper in reservkraft och det ska bli hur dyrt som. Men vad går det ut på det här då? Ja, men då får man väl höja priser på kilowattimmen hur mycket som helst till den här jävla miljönojan liksom går ur tiden. Jag menar, be folk svälta då. Svälta ihjäl eller så. Så får vi se vad som kommer att vara viktigast. Och sen utifrån det så får man väl hantera den här situationen som man kan. Det är ju inget annat. Mänskligt liv måste ju vara mänskligt liv trots allt. Och därmed inte sagt att det handlar om att alla ska ha 10 miljoner bilar och såna här, och så vidare, såna här excesser. Men det är ju det som är liksom poängen här nu. Och att vi i Sverige ska bete oss på ett sätt som är helt meningslöst i förhållande till resten av jorden, vad de gör. Ja, det säger ju bara vad det säger. Och det talar inte till den svenska befolkningens fromma. Och det ankommer inte på intellektet i alla fall. Det är bortom givet alltså. Jaha, det kan naturligtvis bli svårt att sluta med droghandeln, kommer man på med från Omnis sida, och en expert där då som naturligtvis heter Good Hand också för säkerhets skull. Och det är ju som det är med den saken naturligtvis. Och ja, vad ska man säga egentligen här? Och det är väl som Boris Johnson säger, man får väl se vad de gör då i det här. Det är väl en bra grej. Och då menar man inte, eller jag inte i alla fall, att vi ska liksom sitta och titta då när ja, de här gamla djupa staterna, dårarna då, på glid ner i underjorden där. Det riggar några smällar till och så vidare, så tror vi att det är talibanerna. Nej. USA har valt den här utvecklingen. De har valt den här utvecklingen, helt själva. Helt uppsåtligt. Det finns inget annat. Och om det är valt uppsåtligt, då är det ju planerat. Det är ju valt innan. Så. Det finns inget annat. Och det har aldrig funnits något. Det här har varit planerat så länge det har pågått, helt enkelt. Ja, minst alltså. Ryssland var dessutom förberett på ett talibanskt maktövertagande sen blyga 7 år tillbaka. Och man, när man säger så här att Ryssland själva går ut med den uppgiften. Jag menar, är det någon som på allvar tror att det inte är planerat då? Och man kan väl säga så här, om inte det så att säga, beskriver det här ganska väl, då vet inte jag vad som gör det. Men det innebär ju då implicit att amerikanska underrättelsetjänsterna helt har missat alltså att Ryssland har haft kontakt med talibanerna i flera år, alltså i 7 år. Och det har amerikanska underrättelsetjänster helt missat. De har helt, eller rättare sagt som Hultqvist säger, alltså utfallet på marken blev ett annat alltså än vad vi ja, hade analyserat att det skulle bli. Jag menar, nu måste det vakna så här alltså. Det kan inte vara så att då har ju amerikanska underrättelsetjänsten och svenska underrättelsetjänsten, de har ju misslyckats något så kapitalt. Så alltså, nu, och det är väl därför kanske man inte får uppmana folk till självmord längre i det här landet. Det finns ju så att säga rikligt med utrymme i det här läget. Rikligt med utrymme. För så att säga, man kan ju få den idén liksom att ja, men det där verkar ju liksom bortom farligt för sig själva och andra ändå alltså. Det där nu är ju jag kraftigt emot all sån verksamhet, men ändå alltså. Det är ju någonting nu här att om man nu har misslyckats så kapitalt med
sin uppgift som underrättelsetjänst. Han har missat då att ryssarna och talibanerna har haft det här samarbetet länge. Och han har missat att kineserna och talibanerna har haft det här samarbetet. Man missar att Recep Tayyip Erdogan och talibanerna har kommunicerat. Man missar att Iran och talibanerna har kommunicerat fast de är på olika sidor om den här muslimska kulissen eller islamiska kulissen. Men kom igen nu, vad kan det här handla om? Jag tror det finns en glob någonstans på en bild, en tecknad bild, va? Och så står det fyra gubbar med någon form av förstoringsglas, va? Alltså, något styckt ljus från verkligheten som smälter den här jävla globen till någon soufflé nästan. Sådär, lite äcklig historia. Ja, svenskt. Sådär. Jaha, och naturligtvis det här bitcoin, då det är en jävla bra grej. Alltså det ska man stapla i högar hemma i byrålådan, är det tänkt då från början. Nej, men det där är ju som det är. Alltså nu försvann det en hel sån här kryptobörs då i princip. Och det var väl lite tråkigt, minst sagt. Men man måste någonstans förstå det här. Det här är ju en produkt av underrättelsetjänsterna med de syften som en underrättelsetjänst håller sig med för den verksamhet som ska gynna den djupa staten. Det är inte under några omständigheter till för att gynna några lirare som vill mörka stål eller mörka pengar i olika sammanhang i den mån. Och dessutom använda de elektroniska system som kontrolleras av den djupa staten i allmänhet och då Investor och Ericsson i synnerhet. Nu får ju fan folk kamma sig snart i den här ändan. Och det är bara att mala på naturligtvis. Och en fråga som kommer på här givetvis, det är vem ska arrangera alla de här migrationsrörelserna när den djupa staten har exponerats? Det är ju en fråga som är lite intressant faktiskt. För det är ju vid det här laget kanske inte så många som har missat då vilka det är som arrangerar och ställer till de här grejerna. Ja, det vill fan det att vill till att talibanerna är riktigt taskiga och äckliga nu här, för det här ska bli, det blir det fred och snällt nu här alltså. Då finns det en hel del förklaringar att göra, va? Och då blir det ju naturligtvis knöligt med den här presidentrådgivaren som har dragit iväg med stålar och tillsammans med presidenten och så vidare. Det blir ju ganska dumt, det blir svårt att liksom hålla fast vid någonting. Och då kan man ju undra så här, men vad fan, borde inte då SD till exempel adressera den här typen av frågor då, va? Inte läge för det snart. Jag menar, det är väl uppenbart att de riggar de här grejerna. Och då så drar de nytta av det i båda ändarna och konflikten här nere då i sin del. Det är naturresursutvinning, det är olika politiska moment som skapas, det är terrorister och man kan föra ett krig mot terrorismen fast man aldrig kan vinna det och så vidare. Och hemma kan man få då migration och så kan man få ökad offentlig konsumtion, så kan man få ökad polarisering och så kan man vara för emot migration och sen så kan man hålla på sådär och dela upp det här i oändligt många delar som kan kriga med varandra. När det här egentligen är jävligt enkelt i botten. Det är jävligt enkelt i botten. Och precis som man sa där på, hon är tjejen sa där på Tucker Carlsons show då, att afghanerna, de säger ju bara rakt, och det, men allting som händer nu, det är USA har valt att det ska hända på det här viset. De har ju valt det. De vet att vapnen kommer in i Pakistan. De vet allt det här ska hända. De har gjort det här för att de vill att det ska vara så här. Av någon anledning. Och sen säger hon ju då naturligtvis också, och vem det nu är som bestämmer, säger hon. Och det vet inte jag, säger hon då sådär, att hon inte vet riktigt vem det är som bestämmer de här sakerna, att det ska bli så hit eller dit. Nej, det kanske man måste säga så. Det är ju förmodligen ett ganska så riktigt antagande eller riktigt påstående att säga så. Det är inte mindre i alla fall. Och ja, det är så att de här flyktingströmmarna kommer ju att upphöra och de kommer vända i det här. Det är helt säkert. Och, men för att det här ska kunna hållas levande här i Sverige, då vill det ju till att man har så att säga importerat en hel del element som pysslar med insatser som är opinionsskapande. Man får ju vara dum i huvudet. Alltså det är klart man har en operativ marknadsavdelning som man säger då.
i andra sammanhang. Det måste man ju ha. Man måste ju skapa efterfrågan på det man vill sälja. Det budskap man vill gå ut med. Det finns ju inte annat. Och det måste man vara nykter nog i skallen för att fatta nu. Alltså. Man kan inte bara sitta och lalla längre. Inte ens som svensk. Och vi körde ju den här klippet med den här Lara Logan 2 gånger igår av den anledningen. Alltså det går ju liksom inte att inskärpa nog det här vikten av att man faktiskt tänker efter lite vad det är för någonting vi ser framför näsan. Vad är möjligt? Ja, men vi säger så, det finns ju 2 stycken poler, eller ja, det här i Sverige då, politiskt kan man säga. Så då kan man säga att SD och ja, alternativgänget då, i den ena sidan, vi räknar oss inte dit alltså, i det här. Och som diskuterar då att hur dum den andra sidan och hur trög statsministern är och så vidare. Och jag menar, det är just det som man ska akta sig nu för. Alltså när det här kommer fram, hur sant eller hur det ser ut då, och att den djupa staten faktiskt existerar, då blir man ju liksom inte, man framstår inte som särskilt sådär klyftig då om man sitter och säger att han är så jävla dum, va? Det blir mest att det kommer att framstå som att man är så jävla dum som man inte ens fattat att han har dragit ner brallorna på en hela tiden. Det är ju liksom det. Och det där varma på, som han säger, i regn och som kommer på benet, utan han pissar den på benet också. Alltså. Men man tror på att han säger. Och det är samma sak, de säger, de gnäller på det ena och tidningarna bara ljuger och hej och så vidare. Men de tar dem till intäkt för en rad olika saker. Det är aldrig frågan om de här, vad är den sakliga grunden och vilket argument är ett argument i sak? Och vad är ett argument i person? Vad är det här för någonting egentligen? Det är viktigt alltså. Men det handlar ju någonstans också, så kan man ju förstå det här med att det finns någonting som heter känslogrundande värderingar. Och det finns någonting som heter självbetraktelse. Det finns någonting som heter självbild som skapar en självkänsla i det här. Den här självbilden, den har med liksom, ja, självet att göra. Och självet är en ögonblicksbild av själen över tid. Och det här självet då, det är den här ögonblicksbilden, den består av någon del ego. Hur stor är det där, stort är det där egot av självet? I det här självet som sådant, det är ju själviskt, så är det ju. Men hur egentligen förhåller sig de här begreppen till varann? Och varför är det så? Och varför är det inte så många som resonerar kring det här? För det är ju faktiskt, det är precis som det här med pengarna. Det är ju ganska lätt när man väl bara bryter. Det här ordet liksom, vad är det för en konstig behandling av ordet? Vad är det här för jävla ord? När tillkom det här egentligen? Vem gjorde det här ordet? Med vilket syfte? Varför blev det så här för? Och jag menar, går man tillbaka i det här och börjar rota, man tittar på den här jävla, ja, längst bort i den där bokhyllan och sen sån Freuds drömtydning. Alltså man blir ju fan, man tappar ju hakan alltså. Hur fan gick de i land med det där? Det är ju liksom inte sant. Och sen kom hans jävla dotter då in i den här svängen och fick helgonstatus också. Och sen kom den här jävla propagandadåren och Bernays liksom mitt i alltihopa. Jag menar, nej, det där går bara bort. Jaha, vi har upptäckt en sak igår och det var väl bara att förvänta sig naturligtvis, och jag gillade Håkan Juholt rätt mycket, eller rätt mycket, ska jag, hade inget emot honom i alla fall en gång i tiden, och jag berättade för honom om det här med pengarna och så där, hur det satt ihop militärindustriella komplexet. Det här var ju, ja, 15 år sedan och sådär. Och Folkets hus i Haninge och någonting som arrangerades av Socialdemokraterna. Och ja, nu har i alla fall Håkan Juholt då börjat med vapenförsäljning här, och ja, han tycker väl, ja, för Saabs vidkommande, och det är ju lite som det är, va? Och det kan man väl säga som det är med då socialdemokratin. Och ja, vi tog en vers av Carl Gerd i den delen, och det är ju ingenting som är nytt. Det bara går igen hela tiden.
Och det har aldrig varit något annat. Och systemet är ju så. Det finns inget utrymme för annat. Absolut inte nu. Absolut inte nu. Det är inte ens nära. Och vad ska vi säga? Den karaktärsmässiga undfallenheten och undfallenheten att vika sig för sin egen materialism i det här, den kommer att fälla många nu på slutet. Så är det också. Så är det också. Och ja, polisen ljög om blixtnedslaget i kyrkan. Det här är ju lite trevligt faktiskt. Och ja, vi har ju pratat om den här Ansgar tidigare, och det gäller ju att när man läser om det här och med Ansgar och så vidare, så måste man läsa med lite mellan raderna, och man måste så att säga tänka sig, kan det inte ha varit så här då också? Men då gäller det ju också att ha lite referenser i den meningen att man har någonting annat att koppla upp det på. Och det här med referenser och källor, det är liksom lite olika saker beroende på hur man ser det då. Så där, man ska ju helst inte titta för snävt, utan man ska ju helst ha omgivande saker som referenser i det här, för att få vidd på perspektivet. Så är det också. Men ju mer analt som det, ska säga, det här referensbetraktandet blir då, desto mindre blir ju också perspektivet. Alltså vi har ju en ganska så utvecklad sån här källa på det. Ja, ett beteende helt enkelt hos befolkningen. Det är som, om man bara källor så är det så. Ja, och det är godkända källor också, så från Svenska godkännande institutet och sanningskommissionen och det här då. Vederhäftighetskommittén och så vidare. Det är som det är det där. Och, men det här med Ansgar är ju liksom lite sådär, för där är det ju, kan man säga så här, där är det extremt snävt i de här frågorna när det gäller svensk historia. Man kan säga så här att jag vet inte om det finns någon annan period eller passage i den, om vi ska, vad vi ska kalla det för, men historieskrivningen kring den här geografiska regionen i alla fall, som kanske innehåller så att säga, lite omgivande, alltså ja, referenser då kan vi kalla det för. Det blev som ett sugrör där vid någon period alltså. Ja. Och ja, det här med Snorres Edda och de här grejerna, vad handlar det om allting? Vad är det för någonting? Ja, det är ju inga sådana här, det kan vi ju säga så här, det är ju som, det är inga själsliga utvecklingshandböcker, det är alldeles säkert, det är alldeles säkert. Man kan säga så här att det är väl nästan ett moralfilosofiskt materialistiskt manifest, va? Det är väl så. Det är materialism i sin prydo i det här. Och det i sin tur innebär väl att det blir väl lite av handbok åt det hållet också då. Det blir ju liksom så per automatik. Och det är väl samma sak då i så fall som, ja, vad ska vi säga, den nordiska mytologin då till exempel, eller? Det är som en handbok i det sämsta av beteenden då. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Nu visar det sig emellertid att den här, ja, så att säga, Ansgars kyrka då, det är därför att det är i, det skrev så på förr i tiden med genet i väst, var inte så, så att säga, Berzelius, det är Berzelius egentligen då. Men i alla fall, det här är lite Ansgar, det är Ansgars kyrka alltså. Och den här Ansgar är ju då en del i den här historiebeskrivningen, gamla svenska historiebeskrivningen. Och det är en arkebiskop Rimberts bok som har skrivit om Ansgar. Och Rimbert, han är ju då, så att säga,
Han är ganska ensam uttolkare av hur det här egentligen har varit, så kan vi säga, och för att vara lite vänliga. Hur som helst har den här kyrkan brunnit upp nu, och det var då liksom Gud som skickade ner en blixt då i de här sammanhangen. Nu visar det sig att det kanske inte var så mycket blixt då, polisen ljög lite om den saken. Och då, redan där har vi då ett problem, därför att det är inte tänkt då att polisen i första hand ska ägna sig åt den typen av verksamhet, ljugande i de här sammanhangen i vart fall. Och det kan man väl kanske tänka sig, ja, då blir man ju lite fundersam, vad är anledningen till att man gör något sånt här? Det är ju, liksom, det är ju rätt så speciellt grej, och man kan väl tänka sig så att, ja, jag vet inte, någon gammal handling kanske den här kyrkan har haft, i alla fall i något sammanhang som kan ha varit av någon form av betydelse i den historieskrivningen, det kan man ju säga så här. Ja, och där står vi liksom. Och det får man väl tänka lite på. Det här handlar nog mer om olika gamla skrifter och deras existens än vad det handlar om så mycket annat faktiskt. Även om det aldrig kanske framkommer, men det får man nog utgå ifrån. För i det här läget av jordens historia så kan man säga att det är många historieskrivningar som kommer att revideras kraftfullt. Så, och man kan väl säga så här, när den tjeckiske presidenten då uppmanar NATO att fokusera på terrorism då istället, efter det här misslyckandet i Afghanistan, och säger att det är inte Ryssland som är fienden, då kan vi väl ställa oss frågan, och vem är det som ligger bakom den här terrorismen egentligen? Och det börjar väl framgå nu när, låt oss säga, den talibanska terrorismen verkar vara på någon form av upphällning, och det visar sig att den forna presidenten och hans gäng där, eller gepack, är då liksom, ja, lite hafsigt moraliskt bestyckade helt enkelt. Och ja, vi vet vad CIA håller på med tidigare i olika sammanhang. Och det här är naturligtvis ingenting som man rensar ut lätt. Då tar man bort då, ja, vad ska jag säga, den finansiering som CIA håller sig med till stora delar. Ja, hur ska man göra då egentligen? Man kan väl utan vidare spisning tänka sig att det kan brinna en del nu i Afghanistan. En hel del opiumodlingar faktiskt skulle kunna tänkas börja brinna. Och det kan till och med ske genom talibanernas försorg i det här. Och det kan till och med vara så långt draget att man säger från talibansk sida att nej, de som håller på med den här opiumhanteringen, de får skylla sig själva. Vi har sagt att vi ska inte ha det. Så. Och nu kommer de få skylla sig själva om de fortsätter. Punkt slut. Det kommer i sin tur leda till att den ekonomiska grunden till att CIA har kunnat hålla på som de har gjort i de här sammanhangen, det kommer att bli som det blir. Och det har ju till och med gått så långt så Oliver North är uppe i den svängen nu. Och han är alltså den gamla vad ska vi säga, galjonsfiguren för den här Irans-Contras-affären då. Och ja, han har lurat i vassen länge. Och redan när han började lura i vassen så kunde man väl ana var det här skulle hamna någonstans. Det kunde man se direkt då faktiskt. Och här kom man då under det senaste dygnet i den saken. Och Kina säger ju följaktligen då att talibanerna är mer nyktra och rationella än förra gången. Och där skulle man väl kanske kunna säga att behövs det bli mer tydliggjort, så är det ju faktiskt mest pinsamt för den som tycker det. Istället för att anstränga sig det allra minsta i det här. Och då tar vi det igen då. Styrs inte de här talibanerna av den pakistanska underrättelsetjänsten då, ISI? Gör inte det? Och det är väl den styrfunktionen som kan ha ändrats då då? Syftet med vad de ska göra, det lär ju vara där liksom det ligger. Eller som man säger på Tucker Carlsons show, amerikanerna har ju valt det här nu. Det är ju inget snack. De ser ju det här. De kan ju sätta stopp för det här på en gång om de vill. Det vill de inte. Nej. Och som sagt, bli inte förvånade om det brinner opiumfält nu. Den här hanteringen ska upphöra. Punkt slut. Och därför torgför man också nu samtidigt andra möjligheter att ordna försörjningen
på än odla narkotika. Det här är inte så svårt. Kort sagt, när en son till en mujahedin-krigare då, som ja, var då anti-sovjet då på 80-talet där, som idag uttrycker då att han vill ha vapen för att ge sig på talibanerna. Då vet inte jag om det går att göra så mycket tydligare. Så liksom det är kvitterat och klart i optiken nu. Om man inte trodde på de föregående 40 exemplen vi just har dragit då, eller vad det nu kan vara, något sånt där. Det är alltså kvitterat och klart i optiken. Det finns inget annat nu. Sådär. Och Meghan McCain, hon är ju som hon är då, och inte bara lite lätt rultig, utan ja, hon smäller på Biden och säger att han är som Jimmy Carter på syra, va. Och det är ju för jävla pinsamt, tycker hon. Och ja, vad ska man säga? Härska genom söndring är ju som det är nu. I det här. Faktiskt. Nu är den djupa staten riktigt splittrad. Och häpnadsväckande nog så verkar det ju vara uppsåtligt skapat den, eller skapa den situationen. Alltså det verkar vara precis som någon har planerat att det skulle bli så här. Eller var det bara tur? Det var ingen som hade tänkt till. Ja, vi får väl se hur det är med den saken. Vi får ju ta det här i delar som sagt. Och beskedet i Expressen står det så här. Sverige får inte ut tolkar och personal. Det var ju lite märkligt då. Trist historia helt enkelt. Och ja, svensk byråkrati och lagar nämner man i artikeln. Det är ju lite sådär anmärkningsvärt. Vi måste frångå Sveriges byråkrati och lagar, säger man då från ja, olika håll i Afghanistan. Och det är ett problem med Sveriges byråkrati och de här lagarna. Det är ju lite speciellt, och det här handlar ju om tolkar då. Och det måste naturligtvis glädja den djupa staten jättemycket, eftersom de måste informationsflödesbegränsa så mycket det bara går genom att åberopa den här svenska rättsliga grunden. Det är naturligtvis så att det här är ju hitspelat nu. Nu sitter vi där vi sitter som land betraktat, och den politiska marionettåldern sitter där den sitter, och Investor sitter där den sitter, och säkerhetstjänsterna eller underrättelsetjänsterna sitter där de sitter, och den polisiära verksamheten sitter där den sitter också. Och man får ju nästan säga så här att lite märkligt är ändå att inte rikspolischefen hörde oss, Janne Josefsson, tidigare. Utan det här blir liksom nu, alltså. När Janne rullar upp det liksom. Ja, Janne och hans crew rullar upp hela grejen liksom. Ända från Sinaloa-kartellen till ja, Hallonbergen. Mm. Man undrar ju liksom, är det inte rätt många statstjänstemän nu som känner att det fan har inte varit så bra på jobbet kanske då? Mm. Nej. Ja, vi får väl se vad som händer helt enkelt. Och det är ju lite pinsamt egentligen att det ska behöva gå så här långt, men det är ju som det är, och det börjar ju nästan alla förstå. Vi får nog bita ihop, och det blir nog varv runt granen till helt enkelt. Kamala Harris roll i Afghanistan-fiaskot är ju närmast någonting som ger vid handen att hon är handplockad för det här alltså. Det får vi nog i alla fall inte utesluta alltså. Hon är handplockad för det ska se ut just det här. Som det gör, den här optiken. Det här opinionsbildningsmässiga intrycket. Det ska vara just det. Det är ingen jävel som tycker att hon gör någonting bra i det här. Det finns inte på en karta liksom. Alltså på så kort tid är det inte ens... Det har ju aldrig varit i närheten av en president och en vicepresident som har skapat en sån befolkningsmässig aversion mot sig själv alltså. Det är inte på en karta ens alltså. Och det är naturligtvis spelat på så vis. Det är opinionen det handlar om. Det är optiken. Har man befolkningens
opinion med sig, kan man göra om man vill. Har man emot sig, ja, då lär man bli varse vad det innebär. Spänningen ökar vid EUs yttre gräns. Litauen anklagar belarusisk gränspolis, eller vitrysk gränspolis, för intrång. Och nu kan man väl säga så här, det är ju lite pinsamt helt enkelt. Och vi har sett iraker som har blivit lurade att flyga till Minsk, och sedan har Lukashenko, som annars kört under gränsen, säger ingen mindre än Ylva Johansson, EU-kommissionär för inrikesfrågor. Hon visar bland annat en videofilm som Litauens inrikesminister visar vid ett EU-möte i onsdags. Migranter tvingas över gränsen in till litauiskt territorium av vitryska gränsvakter eller militärer, säger Ylva Johansson. Ja, vad ska vi säga? Ja, det blir väl att det här jävla byfånegänget går, som ska representera Sverige, och kommer stå och skrika och peka finger på varandra. Det var han som sa, det var han som sa. Ja, det är nivån, det är liksom, vi är på väg dit nu alltså, med stormsteg. Och den lydiga svenska befolkningen står alltså och väntar snällt på att någon av de här ska liksom på något vis utkristallisera sig som någon form av ledare i det här sammanhanget, och sen ska då, ja, så ska allt återgå till det normala då, med fotbollen och Mello och Lotta på Liseberg och det här. Jaha, landets sexåringar får en diktsamling av Svenska Akademin, och det är ju någonting som behöver inte vara så där jättedåligt, men ja, man får väl vara lite försiktig, så får man väl titta på de här diktsamlingarna och sen se alltså, vad är liksom det kontextuella signalvärdet i det här, och vad kan liksom syftet och uppsåtet bakom valet av just de här dikterna, vad kan det egentligen innebära för någonting och så vidare. Och det måste alltså särskådas, det här valet, för att kunna bedömas i sitt egentliga syfte. Det är någonting som inte jag har hunnit gjort än i alla fall. Men man kan väl säga att som utgångspunkt är det ju trots allt den Svenska Akademin det här handlar om, och det är ju som sagt ingen instans som man ska ha någon som helst förtroende för, utan man får ta det från botten hela tiden tills det möjligen visar sig med något tillfälle att de kanske inte är fullt så värdelösa som man utgår ifrån. Så, men intills dess så får man nog faktiskt utgå ifrån att de är helt jävla värdelösa. Så, det är vad de har visat och ingenting annat. Och ja, Twitter tystade Trump och låter talibanerna hållas, tycker Svenska Dagbladet. Och det kan man ju säga en rubriksättning, så ja, den är ju så att säga, det hade ju inte man kunnat tänka sig så där. Och det innebär väl någonstans att man är rätt så rädda för vad de här talibanerna faktiskt kommer ställa till med nu. Och det skulle ju vara jävligt förärligt om Sverige har fingrarna i en massa saker, och det har ju åkt en massa båtar då till exempel, som till olika terminaler och såna här grejer från olika rederier och så vidare, som ägnar sig åt vad man skulle kunna kalla för systematiserad smuggling av olika saker i olika sammanhang. Det skulle ju vara förärligt till exempel, och det kan finnas rätt mycket sånt skulle man kunna tänka sig då i de här sammanhangen också. Och ja, tolkar och lokalanställda kan landa i Sverige redan till helgen, kontra då Aftonbladet med naturligtvis en tick-tack. Och det är alltså samma USA som samarbetar med de här, vad man ska säga, underrättelsetjänsten kanske i Pakistan eller nej. Ja, och ja, det här amerikanska folket då, som, eller amerikanska landet då, som har gjort det här valen då, som man vet om allting och så vidare. Ja, ja, det är så att säga lite ansträngt på sina håll, verkar det som. Jaha, FN-rapport i Omni då naturligtvis, eller rättare sagt en rapport om FN då, eller så kan vi väl säga. Talibanerna söker aktivt efter fiender, och det är ju lite speciellt när man har utlovat amnesti i den delen. Och ja, som sagt, det är klart att några söker de nog efter, det är alldeles säkert så, det måste nog vara så också. Det är inte så att djupa staten ger sig godmodigt, så är det ju inte. Det kan man ju bara glömma. Men att de gör det aktivt, ja, är svårt att söka passivt då, eller hur menar de annars? Mm. Så det blir lite signalvärden där också, det gäller att läsa mellan raderna nu, för nu är det noga.
Och den här artikeln är då liksom en liten orgie då i sådana här mellanradsläsningsmöjligheter. Det är vad det är faktiskt. Det är skrivet så löst och tvetydigt som det bara någonsin går för att ge så möjligt till så vidlyftiga tolkningar som möjligt. Och FBIs terroristövervakning då, den har uppges ha exponerats och legat på 3 veckor utan något som helst, det har vi tagit upp förut, utan något som helst lösenord på. Det är ju fantastiskt, och det här blir ju ännu bättre om talibanerna har fått bort tagit något sånt här biometriskt register nyligen då, typ det här som Vägverket håller sig med för att analysera alla fortkörningarna. Så. Och det får de inte ha då. De får inte ha något biometriskt register i den delen. Det är ju lite sådär. Men det är antingen så att de har ett sånt register, eller också sitter de ju med pärmarna och jämför kort och bilder. Ja. Och Vägverket är ju faktiskt inte kända för att schabbla med alltså att säga datalagring och sådär. Det är inte då, alltså, det är inte så att de är slarviga och dåliga på något sätt. Vägverket alltså, i de här sammanhangen överhuvudtaget. Det är inga fel på dem alltså. Det är ju faktiskt en sån instans som är till för det allmännas bästa, det är inte till för något annat. Och man kan väl säga så här, men ändå så alltså, tänk, Gud förbjuda, alltså, skulle det visa sig att de sitter och håller på med biometrisk datajämförelse på ett sätt som inte är tillåtet och har satt det i system och gjort det länge. Och dessutom klarar av att tappa de här registren till höger och vänster. Till exempel till talibaner då. Och vi har ju en och annan anknuten sån där lirare i det här landet. Mm. Det skulle ju kanske inte bli så bra. Det kanske inte skulle bli så. Men vänta, hade vi inte någon sån här presidentråd? Jaha, ja, det hade vi. Ja. Men skulle det här kunna börja innebära någon form av problem då liksom med den här registerföringen och eller registerhållningen? Och ja, ni ser ju själva liksom vad det här kan landa i för någonting alltså. Men landa, det kommer fler att göra. Och det kommer till ett pris. Prinsen är erbjuden 880 miljoner för ett direktsänt lögndetektortest. Och prins Andrew i fråga då. Och ja, vad fan ska man säga egentligen? Det är ju inte så mycket pengar för kungahusens sista smula anseende. Det kan man väl kanske tycka då. Och ja, det är ju någonting som han borde vara med på att göra hur lätt som helst om han var oskyldig. Det är ju, finns ju inte så mycket tecken på att han faktiskt är oskyldig till någonting som han anklagar sig för än så länge. Och jag vet inte, han har väl möjligen ett erbjudande som är väldigt svårt att motstå i den delen för att driva det just som han gör det. Det är väl närmast det intryck man får i det här fallet. Och när Oisin Cantwell då, han, ja, nu ska vi inte göra oss lustiga på det där, men i alla fall, ja, han tycker att försvarsministern såg ut som någonting som katten har släpat in. Och var, ja, jag vet inte om Oisin ska vara så där. Ja, det är väl onödigt egentligen att raljera över, ja, Hultqvist lyten i den delen alltså. Inte till och med rultet då, så är det lite löjligt att hålla på med egentligen. Men i alla fall så, nu måste man väl hålla sig lite mer till sakligheterna då. Då får man väl fråga då, hur är det egentligen med den här investorkontrollerade pakistanska IS-styrningen av talibanerna? Hur är det med den egentligen? Alltså, har Ericsson någon kontakt med den pakistanska underrättelsetjänsterna rent historiskt i de här sammanhangen? Eller är det någonting som inte finns? Det finns bara i alla andra länder då. Så. Nähä. Ja, och så vidare där. Men Oisin, han tycker att det är viktigare att prata om försvarsministerns utseende i den meningen. Därför ska vi låta bli att göra det lika mycket som vi har gjort i den. När de tar det själva så att säga. Börjar ta det greppet på frågorna. Det är inte så där jättebra.
Och om vi tar en sväng till BB-39 där och Arizona, så är det väl lite sådär halvkärvt på sina håll. Och det är ju inte de här vattenstämplarna som är problemet. Alltså det finns den här identiteten på valsedlarna, den är fastställd på ett annat sätt genom ett antal så här punkter i pappret, och det här, de här är för små för ögat att uppfatta överhuvudtaget, och så det där är lite sådär speciellt. Och den här rapporten kommer ju att lämnas idag fredag då, och resultatet kommer bli en jordbävning i de här sammanhangen, för nu kommer det inte vara så mycket för kvar att prata om, och det kan man väl då kanske utläsa ur de omgivna perspektivens utvecklingssekvenser, hur det här rör sig nu. Så kan man väl säga att det är ju mycket närmare någon form av, ja, så att säga, slutfas eller vad man ska kalla det för. Men det är ju som sagt, det är en hel del saker som ska igenom kvarnarna fortfarande alltså. Och det är ju lite som det är med den saken, och vi kan inte göra någonting åt det. Och Oliver North, han påstår alltså att talibanerna har en lista med namn, adresser och telefonnummer till varje afghan som har arbetat för eller i samband med USA. Och det kan man väl säga så här, då är det ju jävligt olyckligt för svenskt vidkommande då, med att man håller sig med det här, till exempel den här skiten som Vägverket håller på med, eller Trafikverket eller sådär. Det är ju lite synd alltså, det här med biometriska data då, till exempel. Och ja, vi kanske får för den försyndelsen, och då så ska vi väl gladeligen ta tag i det här med Vägverket som befolkning och se till att det här skiten aldrig upprepar sig alltså. Och ja, det är färdighaft som det kan bli med den saken om det här så att säga går så långt. Och det ser väl inte ut som att vi ska slippa undan så mycket, om vi säger som så. Det har inte synts så mycket konspirationer. Och den här Maria då som går på vägen och leder ner till byn då, hon gråter och kvider åt korparna i skyn. Hon är på väg till tinget för att sälja ut sin själ, och stacklar biter kallt och hårt och sargar halsen svårt, va. Och jag vet inte, man... Ja, hon hör av sig i alla fall. Hon skriver att någon läsare av sig och påminner apropå ledaren häromdagen då att ja, biståndet till Afghanistan, och det köptes en villa i Saltsjö Duvnäs som man var ganska dyr då 2017, och ja, det är ju som det är nu det här. Och hon har ju vetat om det här. Det är ingen som på allvar tror att hon har missat det här. Jag menar, en journalist som sitter och håller på, han måste ju fatta, den måste ju liksom, nej, den får inte vara hur dum i huvudet som helst, det går inte. Det är inte trovärdigt alltså. Ja, det är naturligtvis förärligt om det kommer hit 18 000 tolkar, höll jag på att säga, men 18 000 evakueras sedan i söndag, så det innebär ju att, så att säga, informationsspridningsbegränsningarna, kraven på dem kommer ju liksom... Det kommer ju öka rätt så ordentligt. Alltså någon av de här kanske vet, hur vet någon vad alla de här vet? Det blir ju hur svårt som helst att hålla reda på. Det kan man ju säga så här. Det där är ju som att ha liksom... Där kan man snacka om att importera pandemi. Informationspandemi helt enkelt. Det kommer att bli spridningseffekter som heter duga. Helt enkelt. Ja... Den nedlagda svenska gruvan har mer kobolt, det här med gruvor och Sverige. Det är som sagt vad det är. Och ja, runt Norberg, eller Norberg, då så finns det ju en hel del olika sådana här folk som har, eller har grävts djupt i marken helt enkelt. Och ja, det är vad det är det där, och det kommer bli en del av den framtid som kommer. Så är det också, och det har inte alltid varit som det har beskrivits. Det är också helt jävla säkert. Och ABB drar sig ur en del tillverkningsdelar i Estland, och det ligger ju i tiden naturligtvis. Och det är ju också speciellt, och inte minst med avseende på utvecklingen i förhållande till Vitryssland och migrationsrörelserna som syns i de här sammanhangen.
Man är inte alls lika intresserad av att få hit en massa folk från, ja, som då Lukashenko tycker är lämpliga att köra hit, helt enkelt. Och talibanerna sitter på mineraler värda då 900 miljarder norska kronor, skriver då Världens Gang. Och ja, vad ska vi säga, att ingen har kommit på det tidigare, det är ju märkligt. Det är svårt att förstå. Men har de inte det så har de inte det, och det kan ju inte vi göra någonting åt. Och ja, de visste ett läckt, ja, memo från utrikesdepartementet visar att den här kollapsen, den var känd då så att säga i de här sammanhangen, och Blinken och Biden har ju liksom inte vidtagit omedelbara åtgärder trots att de har fått en så att säga oliktänkande signal i de här sammanhangen kommunicerat från personalen på marken i Kabul, och varför de inte har agerat och det är okänt, men Blinken är tydligen så dålig alltså att John McCain kallade honom för farlig för Amerika i tal i senaten 2014 och tillade att han var en av de sämsta valen av ett mycket dåligt parti som Obamas nominerade till utrikesminister. Men vi får väl säga så här, det är inte stacklat alls då alltså. Och det är inte för optikens skull. Och det är helt enkelt oförklarligt att det kan utvecklingen ser ut som det gör. För det är inte så att det här är planerat. Och det är inte så att man gör det här av en anledning. Den utveckling som nu sker. Och det är inte så att de har varit medvetna om det här väldigt länge. Och det här går framförallt inte ut på att få bort den djupa staten, att dränera träsket. Det är inte det det går ut på. Hä? Då vet vi ju det. Och jag ser allt mer fram emot den gång som jag och Kent Werner ska diskutera. Det ser jag faktiskt fram emot. Och det ska bli riktigt roligt. Och det var ju det här med Ansgar och allt det här med historien. Det är lite sådär halvlustigt då, faktiskt måste man ju säga. Och den här Ansgar, han var ju det han var. Och nu har man hittat på Gotland en grav då, så ett gäng studenter har hittat det. Och så att säga, nu har man hittat någon lirare här som, han låg i en grav då. Han levde på 400- eller 500-talet, och nu börjar vi komma riktigt långt bak i det här sammanhanget. Och ja, det fanns då... Vid fötterna fanns rester av spårar och svärdets träskida hade också bevaras. En teori är att mannen kan ha tjänstgjort som legosoldat i romerska riket. Se där ja. Och då börjar vi väl närma oss det här som vi nog har antytt då, att vi är nog rätt säkra på att det här ser ut på helt annat vis som då Dick Harrison och grabbarna vill påstå. Och det ska vi nog reda ut vad det lider ordentligt. Det kan vi vara helt lugna på. Eller lugna för ska jag säga då så här. Och... det är en mycket viktig person det här med svärd och sporrar i begravningsutstyrseln, va? Och jag tror nog att det här blir nog svårt för det håller ju liksom inte ihop när man börjar infoga en massa sådana här kringliggande parametrar till historiebeskrivningen. Det blir helt åt helvete då alltså. Och det är en bra grej att komma ihåg nu i det här läget, för det kommer att bli en hel del sådana företeelser och betraktelser, det är helt säkert. Också som så mycket annat i det här utvecklingsskedet. Jaha, och det är ju tråkigt det här, men, och vi har sagt det så många gånger, och ryska FSB, de avslöjar bevis att Japan 1945 planerade att bedriva biologisk krigföring mot Ryssland, och vi har dragit det här med situationer från rysk-japanska kriget och så vidare. Och ja, det här kommer upp mer och mer, och det har vi sagt hela tiden att skulle göra, och det måste bli så. Och jag vet inte var vi ska börja någonstans, att det här kommer ju nu, och det här kommer ju i sin tur leda fram då till de här grejerna med IG Farben, med Josef Mengele, med genforskningen, med kloning och så vidare. Allt det här alltså. Det är ju liksom samma sörja och gensaxar och så vidare och sådär. Och all forskning om mycobakterium, tuberkulosis och paratyfi B som jag personligen genomförde och utförde för att använda dem som vapen i kriget mot Sovjetunionen, som var tänkt från början i juni 45 då, lyder den avklassificerade vittnesbörden då. FSB avslöjade också japanska prinsen Takeda
Tsuneyoshi, en av de första, en första kusin till kejsaren Hirohito, eller första ledets kusin då. Kejsaren Hirohito och Hirohito kejsarna, de ja, är vad de är, de får ju, fick ju serafimer ordnar så där, och fördröjde slutet på andra världskriget som skulle kunna fälla atombomber för att det skulle kunna bli ett kallt krig och under så där, kärnvapenskräcken eller terrorbalansen där och så vidare så där. Och ja, i alla fall då, han var kassör för Kvantung armén under andra världskriget och visade en högst hemlig dokumentärfilm om utveckling och produktion av biologiska vapen i Tokyo. Och den flesta av Japans biologiska krigslaboratorier var dock konstruerade i Manchuriet i allmänhet, och i synnerhet så då slutade den röda arméns manchuriska strategiska offensiva operationen 20 augusti 45 då. Och ja, man befriade den kinesiska regionen från japanerna, och de sovjetiska trupperna har därför räddat världen från en annan katastrof då. Och det här är ju lite udda med datumet, det här med då 20 augusti 45, det där ska man tänka efter på. Nu vänta nu här. Egentligen så säger inte jag något mer i den delen. Alltså det, ja, och, men jag, vi skriver så här också, men det är den... Det här är alltså ända till frågan om genmanipulation som det hela ska dras. Alltså. Och det kommer till Sven Hedin, Anne Nerbe, Monsanto, Brasilien och Fore Dolly och så vidare och så vidare. Det tog alldeles för en stund sedan. Alltså. Det är liksom, det sitter ihop nu alltså. Och nu måste vi lägga pussel. Eller ja, inte alla, men man måste lägga pussel själv alltså. Och tänka till här, vad fan liksom. Och så vidare. Och det blir ingen skedmatning, det har ni sett det sista av alltså. Nej. Ja, hur som helst. Det handlar ju om här en lögndetektor, precis som vi har sagt. Alltså. Den lögndetektorn är ljuset av verkligheten. Alltså. Det är den som kommer att skina på alltihopa och peka på att det här var inget bra. Som sagt, det här med Black Dragon Society är ganska så bra att ni läser på. Det är en bra pryl faktiskt att känna till. Det är inte mycket om man behöver lära sig den delen. Och vi har naturligtvis en hel radda med saker här i djupa statens sönderfall som kommer tillbaka nu, och det är då, ja, så att säga, den svarta draken är en grej i det här, och utvecklingen i Kina en annan grej, den här ursprungliga ambassadören i Stockholm, den kinesiska, han som sedermera går bort kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson, han som var kompis med Jan Myrdal och så vidare, han som var försvarsminister i Kina och så vidare och så vidare. Så här, allt det här sitter ju ihop då, och då får man faktiskt göra sig lite besvär och läsa lite grann. Det är viktigt att förstå. För 20 år sedan hände något annat som är viktigt att förstå, det är Estland förklarar sig självständigt, men i dagens ljus då, om vi ser till då liksom verkligheten då, så är det bara, det är 2 decennier sedan det här, och då är det liksom inte särskilt svårt att se vad som händer nu och varför. Därför det här mönstret känner vi igen alltså. Vi har sett det så många gånger nu alltså. Här kommer freds- och demokratiutvecklingen, och så kommer något annat också med på köpet, eller vad vi ska kalla det för. Ja, ni hajar vad jag menar. Det där är inte så svårt. Jaha, bolånekunderna dribblas bort av storbankerna och för högre räntor och så vidare. Och det står i Svenska Dagbladet. Det är otyg hur kunderna dribblas bort. Och det är klart att det är ett system som i grund och botten rent funktionsmässigt mekaniskt ser ut som det gör. Det är ett otyg det i sig. Så det, vad skulle någonting någonsin i det här sammanhanget kunna bli någonting annat än otyg när folk inte förstår själva förutsättningen i stort för det här systemets existens? Ja, men vad fan, vad konstigt att de luras, bankerna, så mycket de kan. Ja, men om de talar om hur det här fungerar så skulle det vara uppror på... Det sa ju till och med Ford, liksom. Som inte kan tas för någon stor humanist i så mått i alla fall. Sina järnkors till trots, eller vad det nu var. Tyska örnarskors var det kanske. Ja, det är ju bara som löjligt, helt enkelt. Ja. Men visst, några kanske tror fortfarande, eller så. Jaha, narkotikapolisen, det läcker även från polisens verksamhet i då, ja, SVT. Och ja, men han tar tillbaka lite. Ja, inte korruption, mer som att det finns personer som har lojaliteter på annat håll än bara inom polisen. Vi tar oss för pannan och hoppas att vi ska slippa se den här typen av jävla evja mer, för att folk ska vakna. Kom igen nu, säg till, berätta, läs på lite om de här grejerna så att ni får ut lite vidd på vingarna i beskrivningarna här nu.
Det är viktigt så in i helvete. Alltså, det här är ju stört patetiskt alltså. Och ja, för att göra det hela lite bättre, Finansinspektionen, banker får dela ut obegränsat till aktieägarna. Ja, det är i och för sig då så dumt så att man tror inte det är sant. Optiken är liksom tvärfast, helt enkelt. Det är alltså, banker får dela ut obegränsat till aktieägarna. Mm. Ja, men det säger lite det då. Det gör det ju. Det gör det ju. Och ja, vaknar inte befolkningen av det så får vi väl ta något ännu dummare då. Och det kommer naturligtvis att bli det. Och, men för att få lite bett på det här, saker som verkligen betyder något, naturligtvis viktiga saker, sånt som nästan förändrar så att säga rörelsemönstret inom hela solsystemet. Så viktiga saker alltså. Arizona Coyotes tvingas lämna hemma arenan. Kort om sport i Aftonbladet live. Och det kan man ju säga så här, då jävlar alltså. Då vaknar Svensson i koman. Oj, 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 oj. Han somnade in någonstans där på, ja, inte fan vet jag, 1600-talet eller något sådär. Och det är i alla fall i Arizona då, passande nog. Och ja, jag vet inte. Det händer ju rätt mycket här och... som sagt, det här med Afghanistan och Pakistan och den pakistanska underrättelsetjänsten och dess kopplingar till den amerikanska underrättelsetjänsten och alla de strukturernas kopplingar till telefonbolaget Ericsson och Ericssons kopplingar till Investor och så vidare det här. Det är ju liksom själva fan nu. Nu är det själva fan. Kom igen nu, det går inte att missa. Och förklara gärna för era vänner och bekanta att det är någonting som är allvarligt konstigt med alternativrörelsen som så kategoriskt undviker att beröra de här frågorna. Det är invandrarnas fel i det här sammanhanget och det är muslimernas fel. Jag menar, när man drar den slutsatsen utifrån de här förutsättningarna, då får man ju vid Gud hoppas att man aldrig får mer inflytande, att man får gå och sätta sig på skitholken när man vill alltså. Det är kraftigt dåligt omdöme på en människa som gör de typen av ställningstaganden i det här läget. Jag menar, polisen är korrumperad också. Jaså, rättssystemet är korrumperad. Alltså, kom igen nu här. Och sen ska de peka finger och så vidare istället då. Polisen tycker. Jag har varit polis i 40 år. Man kan säga så här, om den här situationen nu har uppstått och du har varit polis i 40 år, ja, då kan vi ju säga så här. Då har du inte gjort något större avtryck i alla fall i förhållande till vad du anför. Då är det i alla fall, vi kan ju konstatera att du har prioriterat din egen materiella välmåga. Så kan vi ju säga. Det är tydligt i alla fall. Men kom inte här och försök plädera någon jävla saga om att du står för någonting annat än vad du har visat. Det är ju bara löjligt. Men visa vad du tog smällarna då. Visa ärren. Visa vad som hände. Visa vad de gjorde åt dig för du sa emot systemet. Men så finns det inte. Det finns inte sådana. Det är inte så det här ser ut här. Och nu måste vi liksom hålla ifrån. Vi kan inte vika oss. Vi kan vara snällare mot dem som lider. Vi behöver inte jävlas med dem. Men fan ska veta att människor som har prioriterat sin materiella välmåga under hela resan och nu sitter och gnäller. De har inte offrat någonting i det här. Och risken att de skulle byta beteende utifrån sina känslogrundande värderingar i det fallet kommer det inte att hända. Kommer det inte att hända. De måste lida. Visst de är. Hela ett lidande. Och samhället kan bara utvecklas om befolkningen utvecklas. Och med det, kära vänner, så är den här veckan det enda. Inte så mycket på helgen ändå, men ja, det är i alla fall fredag. Och fredagsmyset är slut och ni ska ha det största tack. Och som sagt, ett jättetack för det ni gör. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och framförallt tack för att vi har så roligt tillsammans, vill jag på säga. Men
Det är en fantastisk ynnest att få göra det här tillsammans med er. Och ni är fantastiska i kommentatorsfält och runt om på nätet alltså. Det här är jättebra. Men nu lägger vi i en hårdare växel framåt och ja, nu blir det ännu mer hektiskt. Och i slutet på nästa vecka, då blir det hektiskt mer än vad man ja, kan tänka sig helt enkelt. Det är helt säkert och påpassligt nog så sticker vi ut och reser då ordentligt och träffar er live. Så vi får så att säga se varandra i ögonen och diskutera det här för vad det är. Och det är viktigt i det här läget. Och med det vill jag önska er den bästa och trevligaste av helger. För sen börjar det ordentligt. Det är helt jävla säkert. Trevlig fredag.